I didn't travel all the way from Texas to come in second place. We're already the best team in Sweden off the field. Now, we're going to be the best on it. Förra året spelade vi för 1100 människor i snitt på Bern Arena. I år kommer vi bli många fler. God eftermiddag kära tittare och hjärtligt välkomna till Karlstad och till Tingvalla IP. Örebroguiden bjuder er på superserien i amerikansk fotboll och det här är en match i den sjunde omgången av superserien 2013. Och det är Örebro Black Knights som är på besök på Tingvalla den här lördag eftermiddagen. Jag heter Henrik Sjöstrand och ska försöka guida er genom den här eftermiddagen. En spännande match har vi ju framför oss. Och jag ska vara tydlig med det alltså att det är en sändning som produceras av Örebroguiden. Och får väl kanske be om ursäkt på förhand om vi är lite subjektiva emellanåt, men... det tycker jag att man kan kosta på sig att vara. Det börjar ju dra ihop sig i superserien. Vi närmar oss slutspelsracet med stormsteg. Fyra omgångar återstår. Det har ju varit ett kort sommaruppehåll. Två spellediga helger för killarna. Och nu drar det alltså igång igen med fyra seriematcher. Och därefter kommer de fyra bästa lagen i tabellen att gå till slutspel. Som ni säkert har koll på så är det ju semifinaler på det viset att ettan spelar hemma mot fyran och tvåan spelar hemma mot trean. Tabelläget just nu inför den här matchen är ju att Karlstad, hemmalaget, leder serien med 5 vinster, 1 förlust. Och Örebro ligger just nu på en fjärde plats med 4 vinster, 2 förluster. De andra två lagen som är på slutspelsplats just nu är förstås Tyresö Royal Crowns och Uppsala 86ers som ligger på andra respektive tredje plats. Den här matchen är av den karaktären att den mycket väl skulle kunna avgöra om det är Karlstad eller Örebro som hamnar överst i sluttabellen när vi summerar den om några veckor. För det är ju så att de två lag hamnar på samma poäng, vilket är ganska sannolikt när man bara spelar 10 serieomgångar. Hamnar man på samma antal vinster alltså, ja då är det inbördes möten som avgör vilket lag som ska rankas högst i tabellen. Och de här lagen har ju mötts en gång tidigare i år och det var på Bern Arena i Örebro då regerande mästarna Crusaders avgick med segern 21 poäng mot 12. Och det är alltså en segermarginal med 9 poäng och det innebär att Örebro, om man ska få ett inbördes övertag när sluttabellen ska summeras, ja, då behöver man vinna med minst 9, eller rättare sagt 10 poäng då. Man behöver vinna med 10 poäng över Karlstad här idag. Men en lång väg dit. Naturligtvis är det först och främst en seger som Black Knights är på jakt efter här. Så viktiga poäng nu i de 4 sista omgångarna för att överhuvudtaget gå till slutspel. Det är ett riktigt getingbo i mitten på tabellen med Kristianstad och Solna Täby som jagar bakom. Vi kommer alldeles strax från en line-up och vi kommer naturligtvis börja med gästande Örebro Black Knights. Det är dags att hälsa gästande Örebro Black Knights. Vi kommer få in killarna på banan här i sina vita tröjor, svarta byxor och svarta hjälmar. Örebro Black Knights. En mycket, mycket laddad grupp spelare som kom av spelarbussen här för knappa 2 timmar sedan. Och
Känns som man vill väldigt mycket idag, men det är också lite nervös naturligtvis. En väldigt viktig match här idag mot Karlstad, och Karlstad är ju trots allt regerande mästare. Här kommer Örebros starting offense. Nummer 2 är David Ingram, vår quarterback. Nummer 5 är Gustav Blondie Andersson, en receiver. Nummer 7 också en receiver, Mike Hadley. Nummer 11 idag, Victor Hellman, receiver. Filip Bäckström, nummer 30, är vår starting running back. Ung, duktig spelare. Nummer 56, Sebastian Nilsson, är vår center. Nummer 60 är Marko Nešović, som spelar som vänster tackle. 64 är Cesar Hebel, den franske landslagsmannen. Nummer 75 är vår högergard, Erik Karlsson. Och 78 är Larsa Björkman. Och sist men inte minst kommer 86, Johan Ståhl, ut ur tunneln. Där har ni Örebros starting offense denna lördag på Tingvalla IP. Jag hoppas ni har satt er bekvämt där hemma nu, för att vi har några timmar av förhoppningsvis riktigt spännande fotbollsunderhållning framför oss. Nu kör vi igång Tingvalla IP. Kom igen, med händerna nu! Och då börjar det bli dags att ta in hemmalaget. Vi har en ganska rejäl publik här på den här matchen. Skulle tippa att det är i alla fall en 400 åskådare. Och in på banan kommer Karlstad Crusaders riddare. Serieledarna, regerande svenska mästarna. Nu ska vi se. Karlstad som idag saknar några viktiga spelare. Vi vet att Olof Flemström, defensiva linjemannen, är borta med en knäskada. Men här kommer övriga laget in på banan med flaggan i spetsen. Crusaders, regerande mästare, 3 SM-guld i rad de senaste 3 åren. Tar plats inne på Tingvallas gräs. Vi spelar ju på naturgräs här idag, inte så vanligt i Superserien. Det finns några ställen, men naturgräs är underlaget. Nu kommer vi få se Karlstads försvar. Nummer 1, nummer 2, Robin Bahirai. Nummer 4 är Lewis Walker, importspelare. Nummer 6 är Joel Svensson, en linebacker. Nummer 8 är Daniel Julin. Alex Tellander spelar med 18. Nummer 20 är defensiva backen Olof Eriksson. Nummer 51 är Christian Kylenstierna. 54 är Daniel Stiglert. 56 är Johan Asker, som comebackar, den gamla veteranen. 81, en annan veteran, nämligen Carl Karlsson. Och sist ut ur tunneln var 88, Joel Dahlerstedt. Där har ni Karlstad Crusaders defense, mina damer och herrar. 3-4 minuter kvar till avspark i matchen mellan Karlstad och Örebro i Superseriens sjunde omgång. Vädret i Karlstad idag är relativt mulet, men det är väldigt varmt här på Tingvalla. 27-28 grader varmt, och lite fläktar, det gör det. Det är lite lätt bris, men väldigt varmt och en ganska tryckande värme här inne på Tingvalla. Då ska vi få njuta av den svenska nationalsången. Yes.
Då börjar det dra ihop sig. Till avspark i den här matchen mellan Karlstad och Örebro. Tackar för vacker skönsång. Men först ska vi ha en liten ceremoni. Vi vänder blickarna in mot inneplan. Och det ska göras en avtackning för en alldeles speciell kille i Karlstads organisation. Lämna den av personliga skäl då han kommer att flytta ifrån landet. Och jag tänkte dra lite snabbt vad den här personen har åstadkommit under de här åren som han har varit med i Karlstad Crusaders. Han kom till föreningen år 2001 och har sedan dess så han spelat över 100 serie- och slutspelsmatcher. Han har varit både head coach och defensiv koordinator under i stort sett hela 2000-talet och har ett stort ansvar i att lägga grunden till ett av Sveriges och Europas absolut bästa försvar inom amerikansk fotboll. Han har vunnit 3 SM-guld kombinerat som spelare och tränare. Han har vunnit EFA Cup år 2003. Han tog laget till final i EFA Cup 2010 och han tog laget till en kvartsfinal i Euro Bowl 2011. Och ni som har följt laget, ni förstår att vi pratar om och vill nu välkomna ner på planen Tracy Gear. Ja, det är alltså Karlstad-legenden Tracy Gear som tackas av här på Tingvalla innan dagens match. En legend naturligtvis i Crusaders, välkänd inom amerikansk fotboll i Sverige. Tracy som alltså ska flytta till USA. Någonting som sker inom sport och den stora spelare lägger av, men har aldrig hänt i Karlstad Crusaders historia. Att vi har pensionerat ett tröjnummer. Så där så räcker vi över tröjan nummer 25 till Tracy Gear. Ja, det har väl aldrig hänt tidigare i amerikansk fotboll i Sverige, tror jag, att en tröja pensioneras. Nummer 25 kommer alltså aldrig användas igen i Karlstad Crusaders, utan den är och förblir Tracy Gears. Många av er som tittar känner säkert till Tracy. Han har ju spelat primärt defensiv back i Karlstad försvaret. Varit mycket duktig på den positionen, men naturligtvis också gjort mycket stora insatser för Karlstad som coach, kanske primärt som defensiv koordinator, men han har ju figurerat som huvudtränare vid flera tillfällen. Pratade lite med henne innan och jag tror det är vid 3 tillfällen han varit HC. Örebros kaptener idag, nummer 78, Lars Björkman. Lars Björkman, offensiv linjeman. Vi har sedan nummer 2, som är vår quarterback, David Ingram. Vi ser nummer 22, Anders Johansson, en defensiv back. Och sist men inte minst, nummer 31, James Verkamen, som är också defensiv back då, eller linebacker. På Karlstad-sidan så ser vi andra kaptener. Vi ser nummer 4, Lewis Walker. Nummer 81, Carl Karlsson. Nummer 5, Fredrik Isson. Och nummer 53, Thomas Falkelind. Thomas Falkelind, giganten på den offensiva linjen, spelar alltså idag och det är lite spännande. Lite oklart om han kanske till och med gjorde säsongsdebut i förra matchen. Men det är i varje fall så att han har haft en del skadeproblem under hela den här säsongen och inte synts
till där inne på planen för Karlstad, men idag finns alltså Thomas Falkelind med i Karlstads topp. Och det betyder ju naturligtvis oerhört mycket för Crusaders. Det är ju en av Sveriges absolut bästa offensiva linjemän, och det är ingen dålig offensiv linje som värmlänningarna ställer på benen här idag mot Örebro. Det vill jag lova. Så att jag tror Örebros defensiva linje och linebackers kommer att ha en riktigt, riktigt tuff eftermiddag. Vi får se hur man matchar upp mot den här meriterade Karlstad-fronten. Ja, det är dags för avspark i matchen mellan Karlstad och Örebro, och det är oerhört intressant naturligtvis. Alla de här killarna har ju varit på ett kort sommaruppehåll. Då får vi se om det är ringrostigt eller om de här spelarna är redo. Johan Ståhl står redo för att sparka igång. Precis nere vid Karlstads målområde av Olof Eriksson, som ändå väljer att försöka returnera den här bollen. Men det är Lewis Walker som fick den här bollen till slut. Han tar sig ut till Karlstads 3-yards-linjen. Riktigt, riktigt svag start på special teams för Karlstad. Lite tilltrasslad situation på avsparken och lite turligt för Örebro. En tuff position att starta ifrån för Karlstads anfall. Under ledning av naturligtvis nummer 7, Anders Hermodsson. Hermodsson som också är ordinarie quarterback i det svenska landslaget. Han ställer upp sitt offense. Första försöket. Vi håller bollen själv, springer rakt upp i mitten, avancerar 5 yards, 6 yards, 7 yards. Passerar ett par tacklingar och skaffar 4 nya försök och mer därtill för Karlstad. Och bollen ligger på Karlstads 22 yards linje. Det är 4 nya försök för Crusaders. Första och 10. Ja, det där löste han ju smidigt, Hermodsson. Det som såg ut som en väldigt jobbig situation att starta ett anfall ifrån, det är nu historia. Bollen ligger på 23-yards-linjen, första och 10, Karlstad. Hermodsson har 3 receivers till vänster och skickar en man i motion. Men det är man i backfield, står själv i shotgun. Örebro blitzar
med Anton Kjellvik. Hårt tryck mot Hermodsson, passningen iväg och den är ofullständig. Anton Kjellvik kom på en blitz, var så när framme vid Hermodsson innan den där bollen gick iväg. Anton Kjellvik, nummer 46 i Örebro alltså, som spelar lineback. Nu ser vi ju lite här och där i Örebros lag, men kommer troligen primärt synas som linebacker idag. Vi ska komma ihåg att Filip Jönsson, en av Örebros ordinarie linebackers, har gett sig av till college-spel i USA och återvänt dit till Lindenwood University. Hermodsson pantar bollen mot Johan Ståhl som signalerar för en fair catch. Han fångar den och det är Örebros boll på egen 34 yards linje. Johan Ståhl, ja, en kille som har spelat i Karlstad Crusaders 4 säsonger och bland annat vunnit SM-guld här. Men han är ju ursprungligen en Örebro-kille, fostrad i Örebros juniorlag och har ju till och från spelat i Black Knights, men är tillbaks i truppen igen sedan 2011, har varit med sedan Black Knights gick upp i Superserien igen. Första och 10, David Ingram, hans offense, ställer upp. Ingram i shotgun, fejkar överlämning, droppar bak för att passa ut till Mike Hadley som tar 5 yards, 10 yards, 15 yards, 20 yards, skickas ut över sidlinjen. Första försök Örebro. Kontrollerat och fint. Fejkad överlämning till running backen och sen droppar Ingram bak, hittar Mike Hadley och en grundrutt och sen hittar Hadley yta på högerkanten och springer för 20 yards. Första och 10 för Ingram och hans offense. Bra start för Örebro. Bollen nu på Karlstads 41. Ingram lämnar till Filip Bäckström, running backen, som tar 10 yards, 9 yards på det där springspelet innan han tacklas av Karlstadspelare. Det var Karlstads Joel Dahlerstedt som gjorde tacklingen. Inga 4 nya försök för Black Knights alltså. Kommer ha 8 yards avancemang för Bäckström på det där spelet. Vi kommer ha 2. Bollen ligger på Karlstads 34 yardlinje. Ingram ställer upp med 2 receivers på vardera sidan. Han har Bäckström i sitt backfield. Droppar bak för att passa bort mot Gustav Andersson som tar emot bollen för 4, lite mer, 7 yards avancemang. Första försök, Örebro. Ser väldigt kontrollerat ut på Örebros anfall. Tätt och fint på linjen. Korta kontrollerade passningar. Man attackerar de här ytorna, de grunda ytorna, kanterna i Karlstad försvaret. Första och 10 Black Knights alltså, bollen på Karlstads 27 yards linje. Ingram ställer upp med 2 receivers på vardera sidan. En fumble, han får plocka upp den själv. Hårt tryck mot honom, han sackas. Kliver rakt igen, armarna på nummer 81 Carl Karlsson. Förlust av 8 yards på det spelet för Ingram. Ja, det var ju lite olyckligt för Örebro som började så fint på den där driven. Bollen ligger nu på Karlstads 35 yards linje. Det kommer att andra försöket och 17 yards att gå ungefär för att skaffa 4 nya. Ingram skickar ut 3 receivers på sin högra sida, ställer Mike Hadley som tight end på höger sida. Och Gustav Andersson ensam här närmast kameran på vänster, sin vänstra sida. Tar en timeout. Ingram ser någonting i försvaret som han inte riktigt gillar och väljer att stoppa klockan och samla laget borta vid sidlinjen hos coach Jim Ward. Ja, en intressant start naturligtvis. Men som alltid i de här viktiga matcherna så jabbar man lite, man känner lite på varann. Och förr eller senare så kommer vi se en utveckling åt andra hållet här. Det är 8 och 18 kvar i den första kvarten. Så för er nytillkomna tittare så hälsar vi er välkomna och kan meddela att det är stekhett inne på Tingvalla idag. Fläktar lite grann när brisen är otroligt skön, men det är dock ingen
sån där gassande sol, utan det är ganska molnigt och mulet här i Karlstad idag. Sola i Karlstad har inte riktigt visat sig, men det tackar jag nog de flesta spelarna för det är en tryckande värme i Karlstad just nu. Ingram ställer upp, droppar bak för att passa. Andra försöket och 17 var det alltså. Hittar Filip Ekström, sopren! Det är 4 nya försök för Black Knights. Det fanns ingen i närheten av Filip Bäckström när han kommer ut ur backfield. Nummer 30, Filip Bäckström alltså, Örebros starting running back. En kille som kommer ur de egna juniorleden och gjorde debut i Superserien redan 2011, men var borta hela förra säsongen på grund av sjukdom. Men finns nu som ordinarie running back och har varit fantastiskt bra så här långt i Superserien. Ingram ställer upp sitt offense, första och goal på Karlstads 9-yards-linje. Springspel med David Jonsson rakt upp i mitten. Är fel av mig, det var en fake som jag gick på. Det var Filip Bäckström som fick bollen, han avancerar 2 yards. Bollen ligger nu alltså på Karlstads 7-yards-linje där vi kommer spela andra försöket. David Jonsson alltså inne, nummer 20 i Örebro. Det är ju en veteran som har vunnit ett antal SM-guld med Stockholm Mean Machines, men är en Örebro-kille från början och han har kommit hem och gör lite comeback här i år. Ingram ställer upp sitt offense på 7-yards-linjen. 3 receivers till höger om sig, en till vänster. Lämnar till Filip Bäckström som springer rakt upp i mitten för 3 yards. Ingen touchdown, men bollen är nere på Karlstads 5-yards-linje ser det ut som. Där kommer vi ha 3:e försök alltså. Det var för övrigt Karlstads Christian Kylenstierna som gjorde tacklingen. Viktig tackling, för att hade Bäckström inte blivit tacklad där så hade han varit i Karlstads målområde. Ja, Black Knights knackar på dörren. Ska de öppna poängskörden i den här matchen? Det vore ju otroligt intressant, för man måste ju ändå säga att Karlstad är storfavoriter in i den här matchen. Men får se vad som händer nu. Ingram bak för att passa. Hårt tryck från D-line. Han tar en sack. Tappar 8 yards på det spelet. 3 defensiva linjemän som kommer igenom. Ingram blir tvingad att gå ner. Han tar ingen smäll direkt, men sack för en stor yardförlust är det i det där viktiga läget. Karlstads defensiva linje kliver fram precis när det behövs som allra mest. Så då är det 4:e försök och bollen ligger på Karlstads 12-13 yards linje. Och Black Knights ställer upp för att göra ett field goal-försök. Johan Ståhl. Bollen iväg, den är kort, kommer att gå i marken. Inga poäng Örebro. Sparkspelet har ju varit ett evigt problem för Örebro. Extra poäng och har varit väldigt ineffektivt och man har haft jättesvårt att få det där att fungera. Trots detta en bra första drive av Örebro Black Knights. Lite annorlunda spel kallade, lite annan typ av anfallsstrategi från Black Knights såg vi på den där första anfallet. Men nu är Hermodsson och hans offense inne. Ställer upp, 1st and 10, springspel rakt upp i mitten, avancemang för 3-4 yards av Christian Forsman. Karlstad kommer ha 2nd and 6. Christian Forsman, nummer 3 i Karlstad alltså. Veteran. Ställer vi upp, 2nd and 6. Hermodsson har 3 receivers i en bunch till höger, men lämnar, förlåt, springer med bollen själv. Tacklas av Veikka Lehtonen efter ett avancemang av 3-4 yards. Det är inte 4 nya försök, men väldigt nära. Kan bara vara inte ens en yard kvar för att skaffa 4 nya. Så här kommer Karlstad ha 3:e och väldigt kort. 3rd and 1. Hermodsson ställer upp sitt offense. 2 receivers splittade på vardagssidan och han har Christian Forsman bredvid sig i backfield. Försöker dra Örebro offside, men defensiva linjen som hoppar hinner tillbaka. Ställer upp och gör klart för att spela.
Han behåller bollen själv, springer rakt upp i mitten, tar fyra nya försök men inte mycket mer. Där kommer ett samlat Örebro-försvar. Hermansson skaffar första och 10. Bollen kommer att ligga på deras 35-yards-linje. Ja, det är svårt att försvara i det här läget för Örebro naturligtvis, när man bara har så kort sträcka kvar för att skaffa fyra nya försök. Så första och 10 Karlstad alltså. Ställningen är 0-0 och vi har 4:17 kvar av den första kvarten. Tre receivers till vänster, en till höger. Hermansson droppar bak för att passa. Pass över mitten som inte går fram. Det är en ofullständig passning. Den är mot Christian Moncler som är hårt bevakad av både Veikka Lehtonen och Anders Johansson. Har ingen möjlighet att ta emot den passningen från Hermansson. Det var lite tryck där mot Hermansson till slut. Men vi vet hur pass kall han är. Men nu haltar Anders Hermansson lite grann. Fick nog en liten smäll ändå på det där spelet. Hoppas att det där gick bra. Vi vill ju naturligtvis se svenska landslagets quarterback i den här matchen. Det är ju en stor attraktion alltid, Anders Hermansson. Andra försöket och 10. Lämna till Forsman som springer bakom sin linje. Defense flowar dit. Inget avancemang för Forsman. Sänks av Mike Duado. Det är en yardförlust av 3-4 yards för Karlstad. Mycket bra flow av Örebros försvar. Det fanns åtminstone två blockers med Forsman ut på den där kanten. Men det var fyra försvarare på plats. Och finns ingenstans att ta vägen för Christian på det spelet. Då kommer vi ha... Ja, vi har ett första och 10 för Örebro. Turnover on downs och Ingram ställer upp sitt offense på Karlstads 32. Första och 10, droppar bak för att passa. Har Filip Bäckström som tar emot bollen i flatten. Avancerar 5-6 yards innan han trängs ut över sidlinjen. Effektivt, de där ytorna ser svaga ut för Karlstad. Och det har man utnyttjat mycket väl så här långt. Vittröjade Black Knights. Men inga poäng på tavlan än, varken för Karlstad eller för gästande Örebro Black Knights. Men Örebro har nu bollen på Karlstads 26-yards-linje. Har andra försöket och 5 ungefär. Ingram ställer upp. Två receivers till höger, Mike Hadley som tight end till vänster. Springspel i mitten. Avancemang 2 yards möjligen, det är inte 4 nya försök. 2 yards får han där, Filip Bäckström, den unge running backen. Tacklas av Christian Kylenstierna som nummer 51 i Karlstad. Linebacken, otroligt duktig defensiv spelare i Karlstad. Men det är ju två stora hål på Karlstads defense den här matchen. Och det är ju dels Olof Flemström som är borta för säsongen med en knäskada. Den defensiva linjemannen. Och sedan naturligtvis då Johan Björn, linebacken, som är avstängd. Ingram bak för att passa. I väg med bollen. Tas emot av Johan Ståhl. 4 nya försök. Trots hårt coverage från Karlstads defensiva backar så lägger Ingram den där bollen perfekt i siffrorna på Johan Ståhl som inte gör något misstag. Han säkrar den mottagningen och ger sitt Black Knights första och 10. Första och 10, bollen ligger nu på Karlstads 19-yards-linje. Kommer Ingrams offense ut. Två receivers, Johan Ståhl och Gustav Andersson, här långt ut på den breda vänsterflanken. Ingram lämnar för ett springspel upp i mitten. Filip Bäckström tar 4 yards på det spelet innan han tacklas av flera Karlstad-spelare. Jag tror att det är Johan Asker, om jag inte ser fel. Som jajamän, nummer 56, Johan Asker. Gör tacklingen. Men Bäckström tar de där 4 yarden som är så viktiga på första försöket. Andra och 6, betydligt trevligare än andra och 12. Örebro nu på Karlstads 15-yards-linje. Han linear upp med Hellman längst bort till höger och Gustav Andersson och Johan Ståhl här på vänstersidan. Ingram rullar ut för att passa, letar, levererar en boll som går i marken ofullständigt.
Ingen mottagning för Black Knights på det andra försöket. Han hade gott om plats där, Ingram. Inget tryck mot sig när han rullar ut på sin högra sida av formationen. Tredje försöket och 6 kommer vi ha för Black Knights alltså. Och ja, det blir några viktiga spel här, för jag tror för Örebros del, som ändå är dogs, måste man ju säga. Karlstad är väldigt starka hemma på Tingvalla. Det vore viktigt för Örebro att gå först ut och göra poäng. Ingram bak för att passa. Gott om tid. Levererar mot Hellman som tappar den bollen. Mot Viktor Hellman. Ingen mottagning. Han är hårt bevakad av Olof Eriksson, defensiva backen i Karlstad. Så vi kommer av fjärde försöket och 6 för Örebro. Bollen alltså på Karlstads 15-yards-linje. Ställningen 0-0 med 1.55 kvar av första kvarten. Här kommer de, Örebros anfall upp på linjen. Två receivers på vardera sida av formationen. Man spelar på det här fjärde försöket. Ingram i shotgun. Droppar bak, passar. Interception! Lewis Walker! Springer ifrån alla. Ingen kommer att fånga Lewis Walker i det här läget. Touchdown, Karlstad, mina damer och herrar. Viktigt spel av Lewis Walker, nummer 4 i Karlstad Crusaders. På det där fjärde försöket så tar han Ingrams passning och springer hela vägen ner till Örebros målområde. 6 pinnar på tavlan för hemmalaget Karlstad Crusaders. Ja, Lewis Walker, blir han siste man, då kan man räkna med att han inte kommer att bli fångad, för han är väl möjligen superseriens snabbaste spelare. Lite tråkigt för Örebro såklart. Här har vi en trasslig snapp på extra poängförsöket. Fredrik Isaksson tacklas, inga extra poäng för Karlstad. 6-0 till hemmalaget Karlstad Crusaders i den här matchinledningen. Ja, får vi se hur örebroarna hanterar det där. En så lovande offensiv start på matchen som renderar i 6 poäng i baken. Det är inte riktigt vad man hade hoppats på naturligtvis. Tror nog att Black Knights kände att man hade ett litet grepp om Karlstad där för några minuter. Inte för att man hade lyckats sätta några pinnar på tavlan, men lite momentum hade man ändå i ryggen. Och så gör Lewis Walker det där stora spelet och returnerar en interception för touchdown. Pick 6, som det kallas. 1.42 kvar av den första kvarten. Karlstad leder 6-0. Detta som alltså är en match i Superseriens 7:e omgång. Båda de här lagen är naturligtvis väldigt hungriga på att säkra en slutspelsplats. Kommer att bli tajt kring det där slutspelssträcket. Här kommer avsparken. Studsar lite trassligt men hamnar hos Filip Bäckström som springer fint med bollen och bryter en tackling och tar sig upp till 37-yards-linjen. Ingen tvekan från Filip Bäckström när det varit trångt. Han sänker axeln och kör rakt fram. Första och 10 Black Knights på 38-yards-linjen till och med. Och defense får vila sig en liten stund till. Örebros offense in på banan direkt. Man vilar Filip Bäckström, tar in David Jonsson som running back. Men vi har tight end till vänster, 2 receivers till höger. Jonsson springer i mitten, inget avancemang. Inget avancemang alls. Han stoppas av nummer 9, Jakob Hermodsson, om jag inte såg fel. Så vi kommer att andra och 10. Ja, Lars Björkman, vår vänstergard. Försökte man springa bakom där. Inte riktigt. Inget avancemang på spelet. Björkman som är en otroligt stark spelare. Som jobbar hårt där inne i mitten. Vi har andra och 10 för Black Knights. Ingram har 2 receivers till vänster.
Tight end till höger. Hittar inte fram till Johan Ståhl. Passningen är för låg. Ofullständig passning kommer att ge tredje försöket och 10 för Örebro. Här kommer offens upp till bollen. 3rd-and-10 är det alltså. Bollen på Örebros 37-yardslinje. Ingram med 2 receivers splittat på vardera sidan om formationen. Droppar bak för att passa. Letar, tryck. Hittar Johan Ståhl över mitten för 4 nya försök. Starkt gjort av både quarterback och receiver. Ståhl som är markerad av Lewis Walker. Nummer 4 i Karlstad hittar ett sätt att bryta sig loss från snabbe Walker och tar stensäkert emot den där bollen från David Ingram. Tycker David Ingram ser bra ut i matchinledningen. Naturligtvis oturligt att få den där interception han får där på 4:e försöket tidigare. Bortsett från det, om man nu kan bortse från den typen av misstag, så betydligt bättre insats av David Ingram hittills mot ett väldigt bra Karlstad-försvar. Springspel i mitten, David Jonsson avancerar 4 yards, trampar, inte riktigt 4, han får 3 yards på det där spelet. Det kommer det andra försöket och 7. David Jonsson, nummer 20 i Black Knights alltså. Avlastar Filip Bäckström lite grann här. Andra och 7 för Black Knights alltså på Karlstads 41. Men där har vi slut på den första kvarten. Hemmalaget Karlstad Crusaders i ledning 6 poäng mot 0. Ja, en ganska intressant matchstart måste man säga. Karlstad visar kanske lite mästartakter där, att ta en interception för en touchdown precis när man som mest behöver det. Det är ju den typen av stora spel som många gånger kan ha karaktärs... En typisk karaktär på ett mästarlag, men Örebros anfall har spelat bra vill jag påstå. Kan bli en riktigt, riktigt intressant eftermiddag. Andra försöket och 7 kommer vi ha för Black Knights när vi byter håll. Sidbyte här inför starten på den andra kvarten. Black Knights uppe vid bollen med 2 receivers splittade på vardera sida av formationen. Ingram i shotgun. Droppar bak, fejkar en överlämning för springspel. Tappar bollen, tror jag, såg inte riktigt vad som händer där. Han ramlar i varje fall och tappar 6 yards på det där spelet. Svårt för mig att se från den här vinkeln exakt vad som hände, men jag undrar om han inte tappade den där bollen och fick dyka efter den. David Ingram, quarterbacken med nummer 2 i Black Knights. Som har haft en lite skakig start på säsongen, men vi såg i Kristianstad för 3 veckor sedan hur han verkligen klev fram och har verkligen lyft sitt spel. Och början på den här matchen ser ju inte så tokigt ut, måste jag säga. David Ingram alltså. 3rd-and-16. Ingram bak för att passa. Passen iväg. Ofullständig passning, bollen ut över sidlinjen. Han söker Gustav Andersson. Men bollen är inte inom räckhåll för Andersson. Och vi kommer ha 4:e försöket och 16 för Black Knights. Ja, lite grus i Örebro-maskineriet kanske efter den där poängen i baken. Ståhl. Johan Ståhl står redo för att sparka iväg bollen, och där skickar han iväg bollen. Kort spark som undrar om inte den där rörde vid en Karlstad-spelare. Och frågan är vems boll det där är. Mike Duado signalerar i och för sig åt Karlstad-hållet, men jag tror han menade åt sitt eget håll. Veikka Lehtonen står med bollen, men det vet man ju aldrig vem som var nere. Jo då, det ser ut att vara Örebros boll! En situation där Karlstads returnman har rört vid bollen, eller någon rörde, en Karlstad-spelare rörde vid bollen, och då är den ju så att säga live, och Örebroarna är påpassligt framme och plockar upp den där bollen, och då ska vi få se Örebros anfall.
Jag vet inte, vi kanske kan skicka defense och duscha och byta om, för de verkar inte få vara med och spela den här matchen. Det är ideligen Örebros anfallare som är inne. Här kommer Ingram, han ställer upp tre receivers till vänster. Johan Ståhl i en tight slot nära linjen. Han har Gustav Andersson ensam här ute på högerkanten, droppar bak, letar efter Andersson, en djup passning som inte tas emot, ofullständig passning. Gustav Andersson hårt bevakad av Olof Eriksson. Ofullständig passning gör att vi kommer att ha andra och 10. Gustav Andersson, ja. En duktig Örebro-anfallare. En receiver som ju kommer från de egna leden. Han har även varit i USA och provat på college-spel under en kort period. Faktiskt figurerat som quarterback i Örebro också under Division 1-tiden. Men idag alltså en duktig deep threat receiver i Örebros anfall. Ingram, andra försöket och 10. Tre receivers till höger, en till vänster. Stoppar ner bollen, springer själv, rakt upp i mitten, avancerar 8 yards. Inte tillräckligt långt för 4 nya försök. Han får 8 yards får han. Vi kommer att ha 3rd and 2 för Black Knights. Ingram såg hur tomt det blev mitt i Karlstad försvaret och stoppar ner bollen och sticker rakt upp i mitten. 3rd and 2 Black Knights alltså. Nu är man nere på Karlstads 25 yards linje. Ingram ställer upp tre receivers splittade till höger och en till vänster. Återigen Gustav Andersson som är själv. Karlstad springer offside och Ingram lägger iväg bollen för ofullständig passning. Men det är inget snack om att det där kommer att vara flagga mot Crusaders och 4 nya försök för Black Knights. Ni får gärna skicka frågor till oss på vår Facebook-sida. Ni ser grafiken i bild. Skicka gärna frågor. Facebook-sidan heter alltså 1X3 Guiden TV. Frågor tar vi gärna emot och gärna feedback och synpunkter på dagens sändning. Örebro-guiden levererar och sänder från Karlstad. Följer med Black Knights på bortamatch för andra omgången i rad. Var ju även med nere i Kristianstad. Första 10 Black Knights. Bäckström springer för 2 yards. Filip Bäckström fortsätter göra jobbet för Black Knights. Tar de där viktiga yarden som är så jobbiga för ett försvar. Han sätter Ingram i andra och 8. Eller ja, lite mer. Andra och 9 är det nog tyvärr. Efter Bäckströms springspel där på första försök. Andra och 9. Vi ställer upp med en tight end till höger i formationen. Johan Ståhl och Gustav Andersson till vänster som splittade receivers. Fejkar springspel. Han springer, stoppar ner bollen, springer själv och ut över sidlinjen. Det är inte 4 nya försök. Vad jag kan se. Så vitt jag kan se, det är lite olika spottar här, men så vitt jag kan se så är det där en boll som går ut över sidlinjen på Karlstads 9 yards linje. Nej, fel av mig. Det är 4 nya försök. Det är 4 nya försök för Black Knights. Vi har första försök på 9 yards linjen. Ja, det var stort, viktigt spel av David Ingram, Örebros quarterback alltså. Han är ju ny för i år, Ingram. Och börjar som sagt se bättre och bättre ut. Kanske har han hittat sitt spel. Första försök, Black Knights. Bäckström, rakt upp i mitten, stoppas efter 2 yards. Vi kommer ha andra försök från Karlstads 6a. 8,5 minut kvar av första halvlek. Hemmalaget Crusaders leder alltså med 6 poäng mot 0. Cesar Ebel, nummer 64, spelar höger tapp i Black Knights. En fransk landslagsman som träffade honom här innan matchen. Och han har varit på landslagsläge med Frankrike i uppehållet här och tränat 2 gånger om dagen och var ganska sliten men kände sig spelsugen. Så vi får hoppas han håller hela matchen.
Ofullständig passning från Ingram sökte Johan Ståhl. Ståhl som smög längs Karlstads sidlinje. Han får lite kontakt med den där bollen men kan inte hova in den. Så vi kommer att ha tredje försöket för Black Knights från Karlstads sexa. Ja, det här är ju återigen ett sånt där viktigt läge. Det vore nog väldigt betydelsefullt för Black Knights att få poäng på tavlan här, tror jag. Man har spelat så otroligt fin anfallsfotboll bitvis här. Men ni vet, det är jobbigt när man inte får utdelning och inte får de där poängen. Man skapar sina chanser och sina möjligheter och man knackar på dörren på Karlstads målområde. Men än så länge håller Crusaders försvaret nollan. Så som sagt, två väldigt viktiga spel skulle jag säga, de närmaste två. Örebro med bollen på Karlstads 6-yards-linje alltså. Det börjar blåsa lite grann inne på Tingvalla. Och det blir gråare och gråare. Fortfarande varmt men väldigt fuktigt i luften och en tryckande hetta. Och som sagt, ett ganska kompakt molntäcke över Karlstad just nu. Då har vi tredje försök. Två running backs i backfield, två receivers till höger. Fäkar överlämning, springspel, hårt tryck. Bollen iväg, det är ofullständigt. Christian Kylenstierna var inne och pressade Ingram hårt. Han lägger iväg en boll. Men den tas inte emot av någon Örebro-försvarare. Så vi kommer ha fjärde försöket för Örebro från Karlstads 6-yards-linje. Det har varit en del skador i Örebro-försvaret inför den här matchen som kommer att spela men är lite småskadade och ganska skönt för dem att få vila lite grann här i första halvlek. Då kör vi, fjärde försök, viktigt nu, Ingram bak för att passa fram, tappas, ofullständig passning mot Johan Ståhl. I händerna på Johan Ståhl, han tappar bollen, inga poäng, Black Knights, det är Karlstads boll. Johan Ståhl, storstjärna han i Black Knights. Oturligt. Inte ofta man ser Johan tappa den där typen av bollar. Men har haft några drops här i början. Men känner vi Johan rätt så kommer han säkerligen visa en annan sida för eller senare. Han vet hur en slipsten ska dras. Då ställer Hermansson upp sitt offense och har två receivers till vänster, tre till höger, ingen i backfield, droppar bak, passning, tas emot för 6, 7, 8 yards. Ja, det är fyra nya försök för Crusaders. Den där bollen gick fram till Fredrik Isaksson, om jag inte ser fel. Jajamän, Fredrik Isaksson, jämtlänningen som har varit i Karlstad nu ett antal år. Första och 10 Crusaders, snabbt upp till linjen. Här kommer Hermansson, samma formation med tre receivers. Nu skickar han Lewis Walker i motion. Det är ett springspel. Walker med bollen. Fina blockar. Veikka Lehtonen jagar ner honom. Men det är fyra nya försök för Crusaders. Bollen går upp till 45-yards-linjen. Där Lehtonen och Anton Kjellvik jagar Lewis Walker. Eller trycker honom ut över sidlinjen. Han är ju snabb, Lewis Walker. Får han yta så är det jobbigt. Då gäller det att folk är på plats i försvaret. Första och 10 Crusaders. Från egen 46-yards-linje. Det är Anton Kjellvik och Erik Törnblom som står som de här två inside linebackers som Örebro har i sitt 4-2-5-försvar. Törnblom som är juniorlandslagsman, kapten i juniorlandslaget. Springspel upp i mitten, Brett Kapp. Ett avancemang på max en yard innan Kapp stoppas av ett samlat Örebro-försvar. Andra och 9 kommer Karlstad ha härnäst. Brett Kapp, nummer 27, alltså en amerikansk running back. Som ställer upp bredvid Hermansson i Karlstads offensiva backfield. Vi har två receivers på vardera sidan av
formationen. Hermansson kliver bak, men vi har en signal från domare. Avvaktar besked från domaren vad som gäller här, men Hermansson har alltså andra försöket och 9 på egen 38 yards linje är han på. Och Karlstad leder 6 poäng mot 0. Då är vi klara för spel igen. Hermansson med 2 receivers på vardera sidan av sin formation i shotgun. Bollen till Hermansson, droppar bak för att passa, letar, tryck av Mike Duado, bollen ner för fältet, tas emot av Fredrik Isaksson som springer in för en touchdown, gör han inte. Han tacklas på 2-yardslinjen. Oj, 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 stort spel av Isaksson som visar hur explosiv han kan vara. Mycket stort spel för Crusaders. Bollen alltså på Örebros enjardslinje eller tvåjardslinje. Det blir svårt försvarat naturligtvis för Black Knights, men försvaret ställer upp. Hermansson bak för att passa, lägger iväg en boll som tas emot. Nej, ofullständigt. Hård bevakning av Johan Lindahl på Fredrik Isaksson. Såg så nära ut som han sög in den här bollen, men bra jobbat av Lindahl. Örebros defensiva back. Har vi andra försöket, Karlstad fortfarande på 2-yardslinjen. 2 receivers på vardera sida, motion av Kapp till vänster. Man lämnar till Forsman i mitten som stoppas bakom line of scrimmage. Karlstad tappar en yard på spelet, vi kommer att ha 3:e försöket på 3-yardslinjen. Black Knights låter sig inte luras av spelare i motion där, utan skjuter rakt upp i gapet och tacklar Christian Forsman bakom linjen. Men det är ju gott om tid, eller gott om försök så att säga, för Crusaders. Det är bara 3:e försöket näst. De är uppställda, klara, springer med Forsman rakt upp i mitten som avancerar men inte inför en touchdown. Men han avancerar ett par yards på spelet. Det är så när inne i Örebros målområde. Vi har 4:e försök för Karlstad på Örebros 1:a. Vi har en timeout för Karlstad och man vill diskutera vad man ska göra på det här 4:e försöket. Sista möjligheten på den här driven att sätta poäng på tavlan. Man har ju inga möjligheter att skaffa sig 4 nya försök förstås. Utan ska det göras poäng så är det på det försöket vi kommer få här efter det här korta avbrottet medan spelarna pratar ihop sig. Black Knights kommer nästa vecka att spela ytterligare en bortamatch. Då mot Uppsala 86ers uppe i Uppsala. Och helgen därefter så återvänder man äntligen efter en lång sommar på vägarna tillbaks till Bern Arena med nylagt konstgräs. Och det är alltså lördagen den 17 augusti klockan 18.00 på Bern Arena. Ja, då tar Örebro emot Stockholm Mean Machines. Den matchen är det dessutom fri entré på grund av satsningen Young Knights. Rekommenderar er 17 augusti alltså klockan 18. 4:e försöket kommer här. Hermansson är klar. Springer med bollen själv. Attackeras men kommer att ta in bollen för en touchdown. Inga stora marginaler, men Crusaders gör poäng med Anders Hermansson, den stora quarterbacken i värmlänningarnas lag. Nära, nära, nära för Black Knights här. Både på offense och defense kan jag tycka. Men Karlstad visar väl sina mästartakter, som sagt. Och gör precis det där man behöver göra för att vinna matcher. Karlstad leder nu alltså 12-0 och vi ska få extra poängförsök. Vi har 4,5 minut kvar av första halvlek. Ställer upp för ett 2-poängsförsök.
Hermansson har ställt upp två receivers långt ut till höger och en till vänster, och så har han en kille i backfield som någon slags upback och droppar bak, passar och den tas emot och det är 2 poäng för Karlstad. Jag tror det är Fredrik Isaksson som tar emot den där bollen och den ger Karlstad 2 poäng. Vi har en ledning 14 poäng mot 0 med 4,5 kvar i första halvlek. Ja, då har värmlänningarna skaffat sig lite marginal på den där ledningen också. Trots måste man ändå säga att Örebro har spelat förbaskat bra. Och ja, det är nog viktigt för Black Knights att få poäng på tavlan innan halvtid skulle jag gissa. Man vill inte känna att man har gjort en riktigt bra första halvlek i det här viktiga mötet och sedan har gått lottlösa. Man vill nog gärna sitta där i omklädningsrummet med någonting annat än en nolla på tavlan. Karlstad gör sig redo för att sparka av. Niklas Johansson skickar iväg den där bollen. Den går till Johan Ståhl som tar emot. Avancerar över sin egen 20:e. 25:a letar yta men tacklas på 26-yards-linjen. Tacklas av Marcus Julin. Men vi har en flagga på det där spelet. Får avvakta och se vad som har hänt. Det är en fasthållning mot Örebro. Så det kommer alltså vara Örebros boll fortfarande, men vi kommer att ha en utgångspunkt för det här anfallet som är 10 yards längre bak. Som bestraffning för det regelbrottet. Och kommer att ha första och 10 på egen 21 yards linje. Första och 10 Black Knights. Ensam receiver till vänster och tight end Mike Hadley till vänster och två receivers här på högersidan närmast kameran. Filip Bäckström springer med bollen, avancerar 5 yards på första försöket. Inte riktigt 4 möjligen, så vi kommer ha andra och 6. Som sagt, fortsätter göra jobbet. Viktiga 3-4 yarden på första försöket som betyder så mycket för att hålla en drive vid liv. Och vi håller ett litet öga på klockan där uppe i högra hörnet. Mindre än 4 minuter kvar av första halvlek. Black Knights vill nog så gärna få in lite poäng här nu innan vilan. Två receivers till vänster, tight end till höger. Ingram lämnar bollen till Bäckström som avancerar 5, 6, 7 yards. 4 nya försök för Black Knights, inga problem. Det är första och 10 från egen 35a. Ja, det är ganska mycket yta på de där spelen. Det är ingen riktig attack där inne i Karlstads box, måste jag säga. Däremot har vi sett en hel del pressure när Ingram, Örebros quarterback, har droppat bak för att passa. Men det finns ytor inne i boxen just nu på springspelen. Här kommer Ingram med två receivers till höger. Tar ändå en receiver till vänster. Droppar bak, springspel. David Jonsson, rakt upp i mitten, 10 yards. Han är förbi 40-an. 30-an, 25-an, tacklas. David Jonsson, den gamle veteranen, plockar fram ett riktigt bra spel för sitt Örebro. Första av 10 Black Knights på Karlstads 25-yards linje. Viktigt förstås att ha två så bra running backs som David Jonsson och Filip Bäckström. Ingram ställer upp sitt offense. Nu vill man göra poäng. 3 minuter kvar av första halvlek. Springer med Jonsson rakt upp i mitten. Avancerar 4 yards innan han tacklas. Kommer andra försöket och 6. Ja, David Jonsson tar plats här. Jag har inte sett honom så våldsamt mycket under säsongen så här långt.
Men idag verkar det vara en riktigt hungrig Jonsson som roterar in som running back för Black Knights nummer 20 i Örebro alltså. Har ett litet skadeavbrott. Ingen större fara förhoppningsvis med en Karlstad-spelare som knallar av. Och vi har 2.38 kvar av den första halvleken. Hemmalaget leder 14 poäng mot 0. Då bryter Örebrohadden och kommer upp till linjen. Erik Karlsson, högergard, först fram till linjen som så många gånger förr. Sugen. Två receivers till höger, en till vänster. Ingram droppar bak för att passa, lägger iväg bollen till Hadley som avancerar, skaffar fyra nya försök och mer därtill. Han är innanför Karlstads 10-yards linje innan han tacklas. Örebros nummer 7, Mike Hadley, en kille som gått den långa vägen genom Örebros juniorled och figurerat under några år som, ska vi säga, tredje receiver där bakom stjärnor som Johan Ståhl och Gustav Andersson, men får jobbet gjort, fångar de där bollarna, var otroligt duktig i matchen mot Kristianstad och Örebro vann här för 3 veckor sedan nere i Skåne. Viktigt spel där när han skaffar sitt Örebro 4 nya försök. Mike Hadley nummer 7 alltså. Första goal, Örebro. David Jonsson med bollen, springer ut på högerkanten, avancerar 5 yards, sänker axeln, avancerar mer och dyker in för en touchdown, Örebro! Kraft! 2 Karlstad-spelare ligger kvar på planen. Det känns att spela mot Black Knights idag. Redan från första driven känner man att det finns ett, på vissa positioner i varje fall, ett fysiskt övertag för Örebro. Vilket jag knappt tror på själv. Vet inte om det kan vara lite ringrost kanske här i första halvlek för Karlstad. Men här får man hjälpa en spelare av. Tråkigt, hoppas det inte är någonting allvarligt. David Jonsson med en touchdown alltså. Jättekul att se honom göra poäng. Det är Karlstads Dennis Nilsson, deras nickelback, som kliver av. Ser inte så bra ut där. Örebro ställer upp för extra poäng. Det är reducerat till 14-6. Spark iväg, upp och den är godkänd. 14-7. Johan Ståhl spiksäker på den där extra poängen. Det är reducerat till ett one scoring game. 7 poängs differens nu. Hemmalaget Karlstad leder med 14-7. Johan Ståhl dyker upp både här och där som returnman och som kicker och som receiver. Och någon enstaka gång så ser vi honom till och med som safety på defense. Mycket duktig atlet. Som är välkänd i amerikansk fotboll i Sverige naturligtvis. Spelade ju bland annat VM för blågula svenska landslaget 2007 i Japan. Och haft en lång karriär och är väl, om jag inte är helt fel underrättad, den som har just gjort flest touchdowns i Superseriens historia. Kanske vissla till på Facebook-sidan här nu, men om det är någon som vet bättre, men jag har för mig att det kan vara så. Samme man, 86, Johan Ståhl, ställer upp för att sparka av efter Örebros touchdown. Bollen iväg och kommer att studsa innan den tas emot nere på Karlstads 15-yards linje. Tacklingen görs på Karlstads 26a. Josef Nguso, nummer 10, tar bollen upp till egen 26a där Anders Hermodsson och hans offens kommer ta över första försöket och 10. En och en halv minut kvar av den första halvleken. Karlstad allt jämnt i ledning 14 poäng mot 7, reducerat av Black Knights alldeles nyss alltså, tack vare en kraftfull touchdown av David Jonsson som stångade sig in i Karlstads målområde. Första och 10, 2 receivers på vardera sida av formationen. Christian Forsman i backfield tillsammans med Hermodsson. Forsman får bollen på en screenpass,
Hittar 5 yards, 10 yards och tacklas till slut av Mike Duado som jagar ner spelet, men det är 4 nya försök för Karlstad. Första och 10 på egen 37. Ja, Mike Duado som är en nigeriansk spelare som spelat i Österrike och vunnit Eurobowl och mycket meriterad, sett allt bättre ut under säsongens gång. Första och 10, Hermansson droppar bak för att passa. Tryck från Duado som smäller på tillbaken, men den passningen går fram. Det är en lång passning som tas emot av Fredrik Isaksson. Stort spel av Karlstad, bollen ut över sidlinjen på Örebros 13-yards linje. Tryck av Mike Duado rakt i ansiktet på Hermansson och dessutom hård bevakning på Fredrik Isaksson, men han plockar ner den där bollen ändå. Det är första och 10 Karlstad på Örebros 13:e. Dryga minuten kvar av första halvlek. Gott om tid för Karlstad att göra poäng här alltså. Leder just nu 14-7. Hermansson ställer upp. 3 receivers till vänster i formationen. Droppar bak för att passa. Bollen iväg. En djup boll som tas emot i målområdet. Touchdown Karlstad! Fredrik Isaksson lägger till 6 poäng för Karlstad. Ledningen nu utökat till 20 poäng mot 7. Aj, aj, aj. Ser man det där med Örebroögon sett var det nog tråkigt att få poäng innan halvtid. Poäng emot sig innan halvtid. Kan vara otroligt värdefullt den där TD:n från duktige Fredrik Isaksson. Extra poäng försöket är godkänt. En pinne till och Karlstad leder med 21 poäng mot 7. Men en minut och en sekund. Ja, det är gott om tid för att göra en touchdown om man kan få lite snurr på sitt offense här i slutminuten av första halvlek. Passa gärna på och skicka in lite frågor på vår Facebook-sida. Det är X3-guiden TV. Och hoppas ni hänger med oss efter paus när vi naturligtvis sänder andra halvlek också. Det är ju normalt att sänder man den första så kör man den andra också. Jag får kritik från produktionsteamet här nu. Tycker att jag uttrycker mig lite korkat kanske. Kan jag väl hålla med om. Avspark Karlstad. Ner mot Filip Bäckström. Nej, Johan Ståhl får den där bollen. Långt ner på egen 5. Passerar egen 20, men där tacklas han. Tror han är nere på egen 19-yards linje till och med. Jajamän, och där kommer Ingram ha första och 10. 56 sekunder kvar av första halvlek. Då ska vi se vad coachstaben med huvudtränare Jim Ward i spetsen plockar fram ur spelboken här nu. En minut. Det gäller att vara effektiv. En touchdown har man kvar. Förlåt, en timeout har man kvar. För att stoppa klockan, men annars gäller det att kliva ut över sidlinjen och lite sånt. Ingram ställer upp. 2 receivers till vänster, 1 till höger. 2 running backs i backfield. Domaren blåser. En spelfördröjning mot Black Knights. 5 yards bestraffning alltså. Ingram fick inte igång det där spelet tillräckligt snabbt. Så vi kommer ha första försöket och 15 från egen 14 yards linje för Black Knights. Ingram upp vid linjen. Vi håller 2 running backs i backfield och har Johan Ståhl och Viktor Hellman på sin vänstra sida, Gustav Andersson på sin högra. Springspel. David Jonsson avancerar 5 yards. Och då tickar klockan mellan spelet eftersom bollbäraren är tacklad inne på spelfältet. Vi har 40 sekunder kvar av första halvlek. Black Knights gör sig ingen större brådska.
tveksamt om man prioriterar att sätta poäng på tavlan här. Tycker kanske att man är lite för långt ner på egen planhalva för att ta några stora chanser, utan spela lite säkert här. Klockan tickar ner mot 20 sekunder. Nu är man uppställd. Fyra receivers, två på vardera sida av formationen. Ingram droppar bak för att passa. Bra protection. Bollen ut mot Gustav Andersson som tappar bollen. Ofullständig passning med 10 sekunder kvar av halvleken. Gustav Andersson som fanns där ute vid sidlinjen i ett alldeles utmärkt läge för att kliva över linjen och stoppa klockan, men lyckas inte ta in den där passningen från David Ingram. Och Gustav som har haft en del tappade bollar bitvis den här säsongen, men vi vet ju vilken kapacitet han har för djupa spel. 10 sekunder kvar. Ska vi tro att vi hinner två spel till? Två receivers på vardera sidan av formationen. Ingram lämnar för springspel av David Jonsson. Kort avancemang på en yard. Och vi har 4 sekunder kvar av första halvlek. Och det är en timeout kallad. Det är Karlstad som tar den där timeouten. Det är fjärde försök för Black Knights, men med 4 sekunder kvar på klockan innan halvlek så är det naturligtvis ett spel man hinner och inte mycket mer. Ja, en spelmässigt spännande och jämn första halvlek vill jag säga, men resultatmässigt ett klart övertag för hemmalaget. Karlstad leder alltså 21 poäng mot 7. Om ingenting ska hända här nu på det allra sista spelet. Örebro ställer upp för att panta, för att sparka iväg bollen alltså. Johan Ståhl har bollen, håller den en stund, sticker iväg, försöker hitta yta, men det är gott om svarta tröjor där. Han kliver ut över sidlinjen. Han väntar bara ut den där klockan, och klockan har runnit ut. Det är slut på första halvlek. Karlstad leder 21 poäng mot 7. 20 minuters vila väntar nu för de här spelarna, och likaså för er och oss. Så passa på att gå och skaffa er lite förfriskningar och gör er redo för en spännande andra halvlek. Vi är tillbaks i sändning om ungefär 20 minuter. Välkommen till Livin. Jag heter Anders Hagström och är hotellchef. Vi är ett modernt boendekoncept mitt i Örebro. Vi har sköna hotellrum, prisvärda vandrarhemsrum och minilägenheter för dig som stannar lite längre. Vi har ett aktivt miljöarbete och är gröna nyckeln certifierade. Vi har också ett starkt socialt engagemang både i Sverige och i andra länder. Vi har en ljus och fräsch konferenslokal som tar upp till 60 personer. Vi skräddarsyr era konferenser efter era behov. Fler och fler upptäcker Livin. Förra året mer än 24 000 övernattningar. Välkommen du också. Hej, jag heter Mikael Jönsson, VD på Defekt. Varför ska du arbeta med Defekt? Vår vision är att vara ett attraktivt företag för partners och medarbetare. Hur gör vi det? Genom en sund etik och en specifik värdegrund hjälper vi dig att skaffa nya kunder som stannar länge. Kontakta Defekt på defekt.com. Ja, mina damer och herrar, då hälsar vi välkomna tillbaks till Tingvalla IP i Karlstad. En spännande andra halvlek som ligger framför oss.
i matchen mellan Karlstad och Örebro. Superseriens sjunde omgång. Och här på Tingvalla leder hemmalaget Karlstad Crusaders med 21 poäng mot 7. Örebro-guiden som sänder Superserien till er har en trevlig eftermiddag tillsammans med oss. Vi har minuten kvar. Början på andra halvlek. Och vi tittar lite snabbt på de andra matcherna som spelas och har spelats idag i Superserien. Så kan vi säga att Kristianstad har besegrat Solna Täby med 48 poäng mot 22. Innebär väl att Solna Täby är borta från slutspelsracet. Med tre omgångar kvar i seriespelet och Kristianstad hänger på där i sträckstriden. Spännande, spännande. Tyresö leder i halvtid 28-0 mot Arlanda Jets. Och mest intressanta är resultatet just nu där ute i Superserien är väl att Uppsala leder över Stockholm Mean Machines med bara 4 poäng. 12 poäng mot 8. Det är de senaste uppgifterna jag har i fall, men titta gärna in på www.swedishfootballnetwork.se och följ Superserien där. Där hittar ni nyheter och aktuell information om den här spännande ligan. Högsta liga för amerikanska. Akten på slutspels fortsätter. Black Knights vill ha en vinst. Karlstad vill ha en vinst. Just nu leder Crusaders 21 poäng mot 7. Bollen iväg ner mot Örebros Johan Ståhl som tar emot. Avancerar över 20:e, över 30:e, 35, 40, över mittlinjen och ut över sidlinjen på Karlstads 48, 49 kanske. Mycket bra retur på första avspark av Johan Ståhl i Black Knights. Första och 10 för David Ingram och hans offense här alltså inleder den andra halvleken. Ingram ställer upp sitt offense med två receivers på höger sida, tight end till vänster och Viktor Hellman ensam här längst ut. Springspel, Filip Bäckström avancerar 3-4 yards innan han tacklas av Christian Skylenstierna. Andra försöket och 7 kommer Black Knights ha. Två touchdowns ledning kan man ju säga då för Crusaders här i början på andra halvlek och 14 poäng alltså. Helt klart är att Örebro behöver göra två touchdowns för att komma fatt och eventuellt komma om. Ingram, andra och 7. Droppar bak för att passa. Sätter upp, boll iväg. Tas emot av Gustav Andersson. Det är 4 nya försök för Knights. Första och 10 på Karls 5 yards linje. Gustav Andersson hade några tappade bollar där i första halvlek och det är ju så viktigt som receiver att få känna att man är med i matchen och producera yards och lägga labbarna på bollen. Och nu fick ju Gustav göra det här direkt i inledningen av andra halvlek. Viktigt för Black Knights. Ingrams offense kommer upp. Två receivers till höger. Viktor Hellman långt ut till vänster, alldeles ensam. Droppar bak. Tryck från Carl Karlsson. Ingram stoppar ner bollen och sticker upp till line of scrimmage. Avancerar 2 yards innan han jagas ut över sidlinjen. Vi kommer andra försöket och 8 för Black Knight. En lite tilltrasslad situation. Det var hårt tryck på Ingram från Karlstads defensiva linje. Bland annat duktige nummer 81, Carl Karlsson. Kom runt hörnet, runt höger tackle. Men bra gjort av Ingram. Han stoppar ner bollen och kliver upp i fickan och sen sticker han. Vi har andra försöket och 8. Två receivers till vänster. Tight end och en split receiver till höger. Ingram går upp mot center. Säger någonting till sina linjekillar och går bak i shotgun. Springspel. Filip Bäckström rakt upp bakom högergard. Inget avancemang. Möjligen
någon liten centimeter, men vi kommer att ha 3:e och 8:e för Örebro. Tredje försöket här nästa alltså för Black Knights. Bollen ligger på Karlstads 32-yards-linje. Receivers är redan ute. Här kommer linjen och tight end, running back och quarterback upp. Ingram ställer upp. Har tight end i höger. Mike Hadley spelar mycket tight end idag. Fejkar springspel. En flagga på spelet. Ingram hårt pressad. Lägger iväg bollen. Tas emot av Hadley för inget avancemang. Men som sagt, gul flagga på banan. Vi ska se vad domaren har att säga om det här spelet. Det är en bestraffning mot Karlstad för en defensiv offside om jag inte ser fel, och det innebär att vi kommer spela om försöket, men Örebro får 5 yards alldeles gratis av Crusaders. 3:e försöket och 2, möjligen 3 yards kommer vi ha för Örebroanfallet. Här kommer Black Knights offense upp till bollen. Sebastian Nilsson, centern, upp, lägger handen på bollen. 3 receivers till vänster. Publiken är med. Ingram signalerar till sina receivers. Ställer sig i shotgun. Droppar bak för att passa. Sätter upp bollen iväg mot Johan Ståhl, som inte tar emot bollen. Ofullständig passning. Aj, aj, aj. Ståhl är hårt bevakad, men får åtminstone en på den där bollen. Svårt läge såklart att ta emot den där passningen, men passen från Ingram, inte så tokig. Bra känsla på bollen där, men vi kommer ha 4:e försöket och 3 för Örebro. Offens upp till bollen. Samma formation, 3 receivers till vänster, 1 till höger. Mike Hadley står splittad. Inte som tight end nu. Domaren blåser av. Flagga på spelet. Möjligen en för tidig start mot Örebro. Inte, utan en spelfördröjning. David Ingram får inte igång det där anfallsspelet tillräckligt snabbt. För andra gången idag, en spelfördröjning. 5 onödiga bestraffningsyards mot Örebro. Vi kommer att ha 4:e försöket och 7. På här i Karlstad. Relativt mörkt just nu på Tingvalla faktiskt, men inget regn eller sådant. Fortfarande varmt och ganska kvalmigt och fuktigt i luften här inne. Alldeles vindstilla igen nu. Ingram får bollen, droppar bak för att passa. Sätter upp. Bollen ut till Filip Bäckström. Tas emot. Avancerar 5 yards, men är inte tillräckligt för 4 nya försök. Turnover on downs. Karlstads boll. Filip Bäckström figurerat som passningsmottagare vid ett antal tillfällen idag. Han är ju en duktig ung running back, den gode Bäckström. Och han är ju effektiv som vanligt med sina första försök. Tar 3-4 yards. Men som sagt också en hel del mottagningar på pass. Kommer ur backfield och får de där swingpassningarna och skapar yards, men ingenting. Karlstad leder 21-7. Hermansson ställer upp sitt offens. Springspel i mitten. Christian Forsman stoppas av defensiva linjen. Inget avancemang för Karlstad. Vi kommer ha 2:a och 10. Andra och 10 här nästa alltså för Crusaders. Tycker fortsatt att Örebros defensiva linje gör ett bra grovjobb mot den här duktiga Karlstad-linjen. Stora pojkar där inne på Crusaders offensiva linje. Inget avancemang på det spelet. Vi har 2:a och 10. Hermansson droppar bak för att passa, men lämnar ett bra spel till
Forsman som hittar ytan, skaffar fyra nya försök. Passerar 50-yardslinjen och tacklas av Anders Johansson. Första och 10 Crusaders på Örebros 47-yardslinje. Christian Forsman, nummer 3 i Crusaders. Han kan den gamle. Christian Forsman har ju funnits i det här Karlstad-laget under och running backs i amerikansk fotboll som håller så hög klass under så lång tid som Christian Forsman. Första och 10 Crusaders på Örebros 42. Hermansson droppar bak för att passa. Pass över mitten, tas inte emot, en interception! Det är Filip Berglund som tar en interception, sliter sig loss men går ner på Örebros 39. Stort spel, Filip Berglund! Filip Berglund, nummer 21 i Örebro Black Knights, gör ett sånt där spel som kan vara så otroligt viktigt för att ge momentum till egna laget. Filip, en kille från Karlskoga, som ju faktiskt ligger precis mitt emellan Örebro och Karlstad. Som har funnits lite grann i landslaget. Och en duktig cornerback för Örebro. Här har vi första och 10 för Örebro. Springspel. Filip Bäckström tar 3 yards. Bryter sig igenom defensiva linjen. Får 4 yards på spelet innan han tacklas av Christian Kylenstierna. Christian som är Karlstads försvarsgigant idag vill jag säga. Han rensar upp den defensiva linjen. Men då var vi där igen. Bäckström tar de där 4 yarden på första försök. Vi kommer ha andra försöket och 6. Kanske till och med andra och 5 för Örebro. Ingram skickar ut 2 receivers på sin vänstra sida av formationen. Tyrend och en split receiver på höger. Bäckström finns kvar med Ingram i backfield. Får bollen, springer för 3 yards. Men tacklas, det inte 4 nya försök. Vi kommer ha 3rd and 3. Tredje försöket och 3. Och är på Örebros 49. 6:45 kvar av den tredje kvarten. Karlstad i ledning 21 poäng mot 7. Ingram huddlar sitt offens. Man pratar ihop sig. Och här kommer killarna upp till. Tyden på vänster sida. 2 split receivers till höger. Ingram droppar bak för att passa. Sätter upp. Bollen iväg. Tas emot av Gustav Andersson. 4 nya försök. Nu har han kommit in i matchen, den gode Blondie. Första och 10 Black Knights på Karlstads 44. Offense samlar ihop sin huddle igen och här bryter man den och kommer upp mot bollen. Ställer Viktor Hellman långt ut på vänstersidan, breda delen av fältet. Johan Ståhl, Gustav Andersson som receivers på höger sida av formationen. Springspel, Filip Bäckström bryter ut på vänster sida. Men jagas ner av Christian Kylenstierna. Inget avancemang. Men yard på det spelet. Andra år. Filip Bäckström jobbar och jobbar. Haft bollen väldigt mycket i den här matchen. Och egentligen hela säsongen. Har ju tagit det stora ansvaret för springspelet i Örebro tillsammans med sin offensiva linje. Filip har ju delat ansvaret lite grann med både Anton Kjellvik och David Jonsson, en del av här idag. Men featureback i Black Knights är definitivt Filip Bäckström. Andra och 11. Ingram bak för att passa. Springer, hårt tryck från Johan Asker. Sack! Johan Asker jagar ner Ingram, en förlust av 6-7 yards på det spelet. Asker är ju en veteran, spelat på hög nivå på college i USA. Men tillbaks i Sverige och Karlstad sedan några år. Men hade nog egentligen inte tänkt att spela någon fotboll den här säsongen, men med tanke på den olyckliga skadan på Olof Ström som Karlstad drabbats av här tidigare i år, så kallar man in den gamle krigaren. Och han visar att han kan fortfarande spela fotboll, Asker. Här kommer Örebro, 3rd and 17.
Tre receivers till vänster, en till höger. Ingram bak för att passa, men springer själv rakt upp i mitten. Avancerar inte tillräckligt långt för fyra nya försök, men han tar 10 yards ungefär på det där. Kommer av fjärde och 8. Bollen ligger på Karlstads 41 yards linje. Ser ut att bli en spark. Cesar Ebel, vår franske landslagsman, ställer upp i bollen för att långsnappa. Johan Ståhl där bak, redo att ta emot bollen. Fjärde och 7. Ståhl skickar iväg på femman, ja, tian, förlåt. Rullar ner och dödas på Karlstads linje. Kan nämna det också att den kamerapositionen vi har här på Tingvalla är, som ni har märkt, lite förskjuten. Står lite till höger, eller ganska långt till höger om mittlinjen. Det gör ju förstås att tv-bilden kan ibland luras lite med vinklar och sådär, men jag ska göra mitt bästa för att guida er kring positionen. Här har vi första och 10 för Karlstad. Anders Hermodsson i shotgun. Lämnar till det är Brett Kepp som avancerar 5 yards. Tacklas av James Frekammen och Veikka Lehtonen. Vi kommer att ha andra försöket då. 5 för Karlstad från egen 15 yards linje. Ja, då kanske ni hörde publiksiffran där från Karlstads speaker. 519 åskådare på plats på Tingvalla för att se matchen idag. Andra och 5. Swing pass ut mot Kepp som hittar yta, och det bör vara tillräckligt långt för 4 nya försök. Jajamän, Karlstad har första och 10 på egen 24 yards linje. Första och 10 för Crusaders. 3 minuter kvar av den tredje kvarten. Ställer upp med 3 receivers samlade på vänster sida av formationen. Hermodsson i shotgun. Black Knights blitzar Erik Törnblom, men det är ett springspel rakt upp i mitten. Christian Forsman som avancerar 7 yards på spelet ungefär. Tror vi kommer ha andra försöket och 3. Men vi har en bestraffning mot Black Knights. Om jag inte ser fel är en offside mot Örebro. Karlstad väljer att ta resultatet av spelet istället. Man avancerade ju 8 yards egentligen på det där spelet. Och kommer ha andra försöket och 2. Ja, det vill till nu för Örebro att kliva in i matchen. Filip Berglund hade ju en interception här tidigare i halvleken, men nu tuffar Karlstad-tåget på igen. Andra försöket och 2. 2 receivers på vardera sidan av formationen. Hermansson bak för att passa. Fejka pass. Går djupt mot Lewis som är sopren och springer. Touchdown för Karlstad! Lewis Walker, nummer 4 i Karlstad. Djupt ner på Hermanssons passning. Springer in i Örebro mot nya poäng för Crusaders. Ledningen utökad till 27 poäng mot 7. Och vi ska få en extra poäng förstås. Eller ett extra poängförsök. 2:13 kvar av den tredje kvarten. Ställer upp för att sparka på extra poängen. Sparken iväg. Blockad! Tagit ner av Anders Johansson i Örebro. Men ingen extra poäng för Karlstad. Ledningen stannar just nu vid 27 poäng mot 7. Kan det gå? Man ser som sagt att Karlstad visar sina mästartakter och gör de där poängen som man behöver. Har lite mer spets än Örebro när det behövs.
Som jag sagt tidigare, jag tycker verkligen att Örebro gör en bra match här mot regerande svenska mästaren. Räcker inte riktigt till på just de där spelen. Då ställer vi upp för avspark. Johan Ståhl, Gustav Andersson och Filip Bäckström står redo längst ner för Black Knights. Cesar Rebell står i mitten för att ta första blocket. Johan Ståhl får bollen på egen tia upp förbi 20-30. Sliter sig loss förbi 35-man men jagas ner och går ut på 36-yards-linjen. Jagas ut av Lewis Walker. Kommer av första och 10 på egen 37-yards-linje för Örebro. 2.04 kvar av den tredje kvarten. Passning som går fram till spelet, men bollen är ända nere på Karlstads 10-yards-linje. Frågan är vad den där gula flaggan innebär. Den ligger i Karlstads defensiva backfield på Karlstads 30-yards-linje. Vänta och se vad den har för betydelse för det här. Straffet är mot Karlstad, huvuddomaren för. Och vi räknar då med att Örebro tar resultatet av spelet. Stort spel för Black Knights som man så väl behöver här nu i det här läget i matchen. Då har Örebro första och goal nere på Karlstads 8-yards-linje eller möjligen 7-yards-linje. Här kommer man upp till bollen, ställer upp med en tight end, Mike Hadley till vänster och Viktor Hellman långt ut till vänster. Sen har man två receivers, Johan Ståhl och Gustav Andersson till höger. Ingram sätter upp, springspel, David Jonsson, inför en touchdown! David Jonsson, andra touchdown! Två touchdowns i den här viktiga matchen mot Karlstad i Karlstads målområde. Örebro reducerar till 27-13. Extra poäng försök att vänta förstås, men oj vad viktigt. David Jonsson, sin andra touchdown för dagen. Johan Ståhl ställer upp för att sparka en extra poäng. Bollen upp och det ser ut att vara en godkänd extra poäng. Ställningen 27-14. Ja ni, mina damer och herrar. Stort spel av Johan Ståhl. Och vi jublar här uppe i boxen. Som sagt, det är Örebro-guiden som gör den här sändningen. Så och be om ursäkt om vi är lite färgade. Ser saker och ting med Örebro-ögon, men vilken härlig match vi bjuds på. Jättekul att se den här matchen mellan Karlstad och Örebro. Jag hoppas ni hänger med oss hela vägen in i kaklet. Örebro-guiden är ju en av Black Knights mediapartners som sänder alla hemmamatcher från Bern Arena. Alldeles gratis för er där ute att titta på. Och Örebro-guiden har ju även en sajt som jag tycker ni ska följa som heter örebronyheter.com. Och där hittar man nyheter om Örebro, men inte minst täcker ju man Black Knights och amerikansk fotboll. Avspark. Johan Ståhl skickar ner den där bollen till Lewis Walker. Nej, förlåt, Josef Ngusso. Och han letar yta och halkar och hoppar och studsar men kommer inte längre än till egen 13-yards-linje. Ngusso, en jätteduktig ung
Siver som har den där härliga explosiviteten som en skillspelare behöver i amerikansk fotboll. Men många vittröjade Black Knights-spelare var på plats. Och Hermodssons offense kommer ha första och 10 på egen... Förlåt, jag säger fel yardlinje. Det är på egen 23-yardslinje, naturligtvis. Ingenting annat. Första och 10 på egen 23. 1.37 kvar av tredje kvarten. Hemmalaget leder 27-14. Hermodsson i shotgun. Droppar bak för att passa. Passar vänster, men det är en ofullständig passning. Genom händerna på Lewis Walker. Vi kommer att ha andra försöket och 10. Ja, det är nu det ska avgöras, tror jag. Örebro fortfarande en rejäl bit bakom ledande Karlstad, men med lite vind i seglen efter en touchdown av David Jonsson, så kan ju nästan vad som helst hända. Andra och 10. Hermodsson ställer upp. Två receivers på vardera sidan, splittade. Springspel. Forsman rakt upp i mitten. Hittar 4 yards, 5 yards, 8, 10, 15. Han skaffar 4 nya försök och mer därtill för Karlstad. Men vi har en flagga på det här spelet. Se vad den där flaggan innebär. Det där spelet var ju viktigt för Karlstad, men flaggan ligger där på bortre långsidan nära sidlinjen. Vi ser vem som begått regelbrottet. Vänta besked från domaren här. Ett straff mot Karlstad, så spelet kommer alltså inte gälla. Vi kommer få backa 10 yards från för sent. Vi spelar om andra försök. Karlstad får ett starta på ja, just det, det blir andra och 10 ungefär, ja, för den där regelbrottet var ungefär vid slutet på kedjan. Här kommer vi, andra och 10. Hermodsson har 3 receivers till höger om sig. Droppar bak, rullar ut. Press från Max Gunnarsson, en passning som går ut över sidlinjen ofullständigt. Karlstad kommer att ha 3 och 10. Ja, Örebros nummer 70, Max Gunnarsson, en spännande spelare, en ung kille som har haft sitt genombrottsår i Superserien. Är ju egentligen något år för ung för att spela i Superserien, men spelar alltså på dispens. Fantastiskt stark spelare, spelar just nu som defensiv tackle, har även synts på offensiva linjen. Och otroligt stark kille som verkligen visar vad han kan här. 3 och 10. Hermodsson droppar bak för att passa. Tas emot. Och det är tillräckligt långt för 4 nya försök. Det är Fredrik Isaksson som tar emot den där bollen. Ja, det var kassaskåp säkert av Isaksson. Han gör sig av med sin corner. Viker ner och hämtar hem den där bollen från Hermodsson. Metodiskt och fint av Karlstads anfall. 1 och 10. 3 receivers i en bunch här ute på högersidan. Man springer med bollen, det är Brett Kapp som avancerar 4 yards innan han stoppas av Örebro-försvaret. Kommer då andra försöket och 6 för hemmalaget Crusaders. 45 sekunder kvar av den tredje kvarten. Jaha, nu är det dramatiskt väder på Tingvalla också. Jag vet inte om ni hörde vad huvuddomaren sa. Han väljer att avbryta på grund av åskväder här i Karlstad. Som sagt, det har mörknat under en lång, lång stund. Och som ni ser så skickar domaren ut spelarna i omklädningsrummet på grund av att det blixtrar här inne på Tingvalla IP. Det blir inte bara inne på Tingvalla i och för sig. Skulle gissa att det blixtrar i hela Karlstad just nu. Det återstår att se naturligtvis när vi kan sparka igång matchen igen. Vi är ju precis i slutskedet av den tredje kvarten. 45 sekunder kvar av tredje. Och Karlstad leder 27-14. Och för er som såg Super Bowl tidigare i år, så var det mycket spekulationer om
Och ett strömavbrott där, och betyder det avbrottet för vilket lag, och vem drog fördel av det och vem fick nackdel av det? Kan man väl börja spekulera på ungefär samma sätt här. Ett åskväder som stör matchen, kommer det vara till fördel för Örebro eller Karlstad? Det kommer vi aldrig få svar på naturligtvis, men på något sätt känns det ju ändå som att Örebro har ett visst momentum, och tror nog inte att Black Knights-killarna är speciellt glada över att avbryta matchen just nu. Vi meddelar domaren att det är alltså 30 minuter, en halvtimme som vi kommer att vänta i det här läget. 30 minuters avbrott alltså i matchen mellan Karlstad och Örebro. Och vi beklagar ju det naturligtvis. Men det är väl ingen av oss här inne på Tingvalla som rår över det. Utan så ser det ut. Spelarna ute i omklädningsrummet. Avbrott 30 minuter från nu på grund av åska i Karlstad alltså. Dessutom börjat regna här nu. Och förhoppningsvis så är det väl ett oväder som drar förbi. Men tror vi gör så att vi tar ett avbrott här. 30 minuter från nu alltså. Vi kan räkna med att vara igång strax innan 17.30 alltså. Vi klagar detta och ja, gott folk där ute framför iPads, telefoner och tv-apparater. Vi är tillbaka på Tingvalla IP i Karlstad. Som ni säkert vet och som ni har sett så har vi haft ett längre avbrott i matchen mellan Karlstad Crusaders och Örebro Black Knights på grund av ett kraftigt åskväder som drog in över Karlstad. Det gjorde naturligtvis att domarlaget plockade av spelarna från planen av säkerhetsskäl. Så spelarna har fått hålla sig i omklädningsrummet här under ungefär en timmas tid. Och dessutom så förde det med sig lite annat smått och gott på Tingvalla, ett strömavbrott och lite annat. Så det var en rejäl åskskur som kom in över Karlstad. Tråkigt förstås, för att befinner oss ju mitt i en ganska dramatisk drabbning mellan Crusaders och Black Knights. En match som har betydelse på många sätt för slutspelsracet i Superserien 2013. Karlstad har naturligtvis ett övertag i tabellen med sina 5 segrar, 1 förlust. Örebro på 4 segrar, 2 förluster. Men en vinst här idag för Örebro skulle ju betyda mycket för Black Knights chanser att nå slutspel. Och dessutom är det ju så att det skulle potentiellt kunna betyda ett övertag i inbördes möten mellan de här lagen. Men då måste Örebro mäkta med att inte bara vinna den här matchen, vinna med 10 poäng eller mer, eftersom Karlstad vann på Bern Arena för en tid sedan i mitten på juni, den 15 juni, med 9 poängs marginal. Men ställningen just nu i matchen, när den avbröts och när vi startar om här om några minuter, är att hemmalaget Crusaders leder 13 poängs marginal, 27 poäng mot 14. Och matchklockan säger att vi har 45 sekunder kvar av den tredje kvarten. Vi fick besked för en liten stund sedan att det är 10 minuter kvar till omstart i matchen. Både Örebro och Karlstad har tillbringat en liten stund här inne på gräset och värmt upp. Naturligtvis många stela spelare som har fått sitta stilla här nu i en dryg timma medans åskskuren har dragit förbi Karlstad. Förbaskat oturligt mitt i en dramatisk drabbning och få ett sånt här avbrott. Och skojade lite grann här innan vi gick ur sändning att en
amerikansk fotboll hade ju en sån här historia i samband med Super Bowl i början på det här året, då ett strömavbrott gjorde att matchen fick avbrytas under en längre stund, och spekulerades vilt om vilket lag som drog fördel och nytta av det och vem som hade nackdel av det där avbrottet och hej och hå. Och som sagt, man kan väl göra ungefär en liknande, ett liknande resonemang här på Tingvalla idag. Men jag låter det vara osagt. Det är nog ingen som vet och ingen som kommer att få reda på vem som kommer att dra fördel här. Men att det är många spelare som har kallat till, och det gäller att vara noggrann nu med att värma upp de här spelarna innan domaren blåser till spel igen om start i matchen mellan Crusaders och Black Knights. Men lagen börjar se redo ut, måste jag säga. Både Karlstad och Örebro ser uppvärmda och klara ut. Jag har dock fått besök av huvuddomaren i mediabåset för att kika lite grann på lite grann hur det såg ut, den matchsituationen där vi bröt. Men vi vet att det är 45 sekunder kvar av den tredje kvarten när vi ska sparka igång matchen igen. Och jag hoppas som sagt att ni har möjlighet, trots denna oväntat sena timma, hänga med oss. En dryg kvart kvar av matchen mellan Karlstad och Örebro, alltså ett prestigefullt möte vill jag påstå. Och naturligtvis också, som jag sa, väldigt, väldigt viktigt för slutspelsracet. Det har varit en bra match. Jag tycker att båda lagen har spelat väldigt bra fotboll. Örebros anfall har fungerat bättre än vissa tillfällen tidigare under säsongen, trots ett väldigt, väldigt kompetent Karlstad-försvar. På samma sätt så har Karlstad visat sina mästartakter och slagit till med den där lilla extra spetsen vid några tillfällen. Dels några långa, fina spel, och Lewis Walker hade en interception för en touchdown. Det var faktiskt matchens första touchdown där i första kvarten. Men trots en 13-poängsledning just nu för Karlstad, så måste man väl ändå säga att det är en ganska jämn drabbning att få se här på Tingvalla idag. Vi verkar vara klara för spel. Hoppas ni är med oss där ute, för nu kör vi igång. 45 sekunder kvar av tredje kvarten. Vi har Karlstad Crusaders vid bollen. Det är andra försöket och 6 från Karlstads 40-yards-linje. Hermodsson ställer upp sitt offense. Springspel med Brett Kepp. Försöker springa upp i mitten men bryter ut på kanten. Stoppas av James Percamen. Det ser ut att vara tillräckligt långt för 4 nya försök. Men inte så mycket mer. Det blir 1st and 10 från mittlinjen, tror jag, för Karlstad. Efter det där springspelet av Kepp. Karlstads duktige amerikanske running back. Karlstad upp till bollen. 1st and 10 från... ja, från egen 48-yards-linje faktiskt. Hermodsson i shotgun ställer upp 3 receivers till vänster i formationen. Har fortfarande Brett Kepp med sig i backfield, och så har han en receiver på sin högra sida. Örebro i press coverage. Springspel upp i mitten. Brett Kepp tar 3 yards, 5 yards. Stoppas efter ungefär 6 yards av Black Knights. Kommer att andra försöket och 4 härnäst för Karlstad. Klockan tickar ner till slutet av den tredje kvarten. Vi ska byta sida och sen köra vidare såklart. Ja, det var en mycket märklig tillställning naturligtvis. Och ställer väl till en del problem för både spelare och ledare och publik. Men som sagt, jag hoppas att ni har möjlighet att följa med här i den fjärde kvarten. Black Knights kommer
efter den här matchen resa till Uppsala nästa vecka, spela bortamatch mot 86ers i en match som kan bli oerhört viktig för sträckstriden kring slutspelsplatserna. Och därefter kommer man att spela hemma två matcher i rad för att avsluta seriespelet. Först hemma mot Stockholm Mean Machines den 17 augusti och sedan den 24 augusti avslutar man seriespelet hemma mot Arlanda Jets. Båda de hemma på Bern Arena naturligtvis. 4:e kvarten, vi har andra försöket och 4 för Karl. Hermansson i shotgun. På bollen, fejkar en överlämning, droppar bak för att passa. En lång boll över mitten som tas emot av Fredrik Isaksson för en lång gain. Det är ingen touchdown, han är tacklad på Örebros 1-yards-linje, möjligen 2-yards-linje, precis utanför målområdet. Stort spel ännu en gång av Fredrik Isaksson. De där två herrarna har ju hittat varandra ett antal gånger i den här matchen. Anders Hermodsson till Fredrik Isaksson. Två landslagsmän, naturligtvis. Första försöket och goal för Karlstad. Ställer upp med två receivers wide på vardera sidan av formationen. Hermodsson fejkar passning och slänger sedan bollen till Fredrik Isaksson för en touchdown! Jag flaggar på banan. Avvaktar besked från domaren, men det där såg ju väldigt enkelt ut för Isaksson. Ingen försvarare i närheten av Fredrik. Och Anders Hermodsson hittar enkelt fram till det som idag har varit hans favorit receiver. Fredrik Isaksson alltså, ursprungligen från Jämtland Republicans. Han har varit här i Karlstad nu ett antal år. Det var ett straff mot Karlstad Crusaders, en offensiv passningsstörning. Så vi kommer att spela om första försöket och hemmalaget får backa när vi spelar om. Ingen touchdown för Karlstad alltså. Ställningen fortfarande 27 poäng mot 14. 11:32 kvar av matchen. Bollen är på plats och ligger på Karlstads 15-yards-linje. Där ska Hermodssons anfall spela sitt första försök. Upp till bollen. Tre receivers till höger i formationen. Brett Kapp bakom Hermodsson i backfield. Rovisa Blitz. Vi droppar bak för en passning. Men det är en ofullständig passning. Flagga på spelet ännu en gång. På bortre långsidan. Ofullständig passning, alltså resultatet av spelet på det här första försöket. Men vi avvaktar och ser vad den här flaggan kan innebära. Ser ut att vara ett straff mot Örebro. En offside mot Örebro. Någon som var lite för het där, såg inte riktigt vart det skedde på linjen, men en Örebro-spelare på fel sida av bollen gör att Karlstad får 5 yards gratis och har första försök istället från Örebros 10-11 yards linje ungefär. Lite svårt att se ur den här vinkeln. Tre receivers i en bunch till höger. Hermansson får bollen men lämnar till sin running back som stoppas direkt. Inget avancemang för Karlstad på första försöket. Vi kommer andra försöket och dryga 10 yards kvar till Örebros mållinje. Christian Forsman som sprang med bollen, om jag inte såg fel. Hermodsson har ställt upp sitt offense och ska spela andra försöket. Från 10-yards-linjen. Motion. Lämnar till Lewis Walker som springer med bollen och in i Örebros målområde för en touchdown! Han är kvick och explosiv, den gode Walker, och hittar en liten yta där i Örebro-försvaret och dyker in i målområdet och utökar Karlstad-ledningen med 6 fräscha poäng. Vi har nu en ledning 33 poäng mot 14. Extra poängförsök att vänta naturligtvis.
Karlstad ställer upp för att sparka. Avblåst. Ser inga flaggor på banan, men någonstans in i mitten ligger en gul liten rackare. Men det var en för tidig start mot Karlstad. Gör att vi sparkar om, backar 5 yards naturligtvis, men fortfarande extra poängförsök för Karlstad. Ett straff som inte har någon våldsam betydelse, tror jag, för Karlstad. Extra poängförsök ännu en gång. Här kommer den, sparken är iväg. Den ser bra ut, den går i mål och Karlstad utökar till 34 poäng mot 14. 20 poängs ledning för hemmalaget Crusaders. Med 10 minuter 50 sekunder kvar av den här matchen. Om ni har kommit tillbaka in i sändningen alldeles nyligen, så ska vi alltså förtydliga att matchen avbröts här under ungefär en och en halv timma på grund av ett kraftigt åskväder som drog in över Karlstad och Tingvalla IP. Domarlaget skickade spelarna bort från banan, ut i omklädningsrummet, och det gjorde naturligtvis att matchen är väldigt, väldigt sen mot planerat. Men vi har alltså 10.50 kvar i fjärde kvarten. Karlstad i 20 poängsledning just nu. 4-14, men en bra match måste jag säga att vi har bjudits på här idag. Klart för avspark, Johan Ståhl, Filip Bäckström och Gustav Ander klara att ta emot längst ner i Örebro-laget. Till Johan Ståhl. Avancerar upp, passerar 20:e, 25:an, 30:an, men tacklas ungefär på egen 33-yards linje. Många bra kick-off-returer av Johan Ståhl idag. 86 i Örebro, alltså en riktig nyckelspelare som ni säkert känner till. Mycket effektiv på de där special teams-spelen idag. Då kommer David Ingram och hans offense in på banan igen. Sebastian Nilsson, centern, leder sin linje upp till bollen. Och Ingram ställer upp 3 receivers på sin vänstra sida i formationen. Och Viktor Hellman ensam här på högersidan när kameran. Ingram droppar bak för att passa. Lång boll mot Hellman, en för lång ofullständig passning. Försöket är förbrukat, vi kommer att ha 2:10. Ja, svårt läge naturligtvis för Black Knights att vara i 20 poängs underläge här. Olyckligt att släppa in de där poängen här i början av återstarten. Början av fjärde kvarten. Men ingenting är omöjligt. 3 scores måste Black Knights trolla fram för att komma tillbaka i den här matchen. Ingram ställer upp 3 receivers på sin vänstra sida. Springspel, Filip Bäckström rakt upp i mitten. 2 yards, tacklas av defensiva linjen. Kommer att andra försöket, förlåt, 3:e försöket och 8 härnäst. Ser kanske lite stelt och tungt och trögt ut måste jag säga. Och det är väl inte så konstigt. Spelarna har som sagt suttit och kallnat i 1,5 timmar. Det är svårt att komma ut och spela explosiv fotboll efter det. Örebro med 2 receivers wide på vardera sidan av formationen. Ingram i shotgun. Fejkar överlämning till running back. Och passar över mitten till Johan Ståhl. Som har yta, är nere på 10-yards-linjen, 5-yards-linjen. Touchdown, Örebro! Där har ni honom, 86, Johan Ståhl. Vi sa tidigare han hade en del tappade bollar och sådär, men förr eller senare kliver Johan Ståhl alltid fram och visar vilken kapacitet han har som playmaker i det här Örebro-laget. Mycket fint spel. En lång, djup passning som Johan Ståhl förvaltar på allra, allra bästa sätt. 6 poäng reducerat till 34 poäng mot 20 här nu med knappa 10 minuter kvar av matchen. Ska få ett extra poängförsök och Örebro ställer upp för att sparka. Ingram som håller. Johan Ståhl som kicker. Sparken är iväg. Den ser bra ut. En extra poäng för Örebro. Detta leder med 13 poäng, mina damer och herrar. Ja, vem vet.
i slutskedet av den här matchen mellan Karlstad och Örebro. Man naturligtvis plocka igen. Mycket, mycket bort, men helt klart är att Örebro förvaltade bollen på allra, allra bästa sätt där på den här driven vi just såg. 7 fina poäng för Black Knights när man som mest behövde det. Karlstad står redo för att ta emot avsparken. Ser Lewis Walker och Josef Nguso står längst ner i Karlstads uppställning. Nguso och Walker, riktigt explosiva spelare båda två, redo att ta emot avsparken. De har ställt upp sig på egen 15-yards-linje. Här kommer Johan Ståhls sparken. Boll som studsar och rullar hela vägen in i Karlstads målområde, men Walker väljer att ta upp den, försöka hitta någonting. Han springer upp, han lyckas ta yta och han är förbi mittlinjen och han tar sig förbi Johan Ståhl, men tacklas till slut på Örebros 30-yards-linje. 32-yards-linje möjligtvis. Otroligt stort spel av Lewis Walker. Inga flaggor på banan. James Verkammen, nummer 31, är framme och gör tacklingen på det där spelet. Han är otroligt explosiv, Walker, och trots att Örebro har haft ett väldigt framgångsrikt kick-off-team, ett coverage-team som har gjort ett bra jobb hela säsongen, vill jag påstå, så där går man bet när Lewis Walker tar bollen på egen mållinje i princip och förvaltar den väl. Hermodsson med 1st and 10, 2 receivers på vardera sidan. Kepp springer med bollen ut på högerkanten. Hittar 5 yards innan han tacklas. Tacklas av Örebros nummer 70, Max Gunnarsson. Och Karlstad kommer ha 2nd and 5. Klockan tickar naturligtvis, vilket är mycket, mycket bra med Karlstad ögon sett. Man vill ju kontrollera klockan här nu och mjölka ur så mycket som möjligt. Behålla den här ledningen hela vägen in i mål naturligtvis. Hermodsson ställer upp 2 receivers på vardera sidan. 2nd and 5. Lämnar till Kepp igen, men han jagas ner av Oskar Karlsson. Men det ser ut att bli några riktiga krigar-yards. 3 yards tar han ungefär på det där spelet, Kepp, trots att han tacklas till och med bakom line of scrimmage. Starkt gjort av Brett Kepp, Karlstads duktig running back. Då har vi 3rd försöket och 1 för Karlstad. Klockan rullar ner, 8:20 kvar av matchen just nu och Karlstad leder alltså med 13 poäng och Örebro måste sätta stopp om man ska ha en chans att komma tillbaka i den här matchen. Motion, Walker får bollen, springer, men tacklas, eller halkar, tacklas av Anton Kjellvik, tappar 2 yards på spelet och Karlstad kommer av 4:e försöket och 3. Anton Kjellvik, nummer 46 i Örebro, gör en bra match som inside linebacker i det här försvaret. Anton, vi vet ju att han har en fantastisk kapacitet både som running back och linebacker. Och idag har vi sett honom uteslutande som försvarare. Gör ett bra spel mot explosiva Walker där. Här kommer 4:e försöket. 4 yards kvar att gå. Hermodsson droppar bak för att passa. Hårt tryck från Mike Duwadu, men han lägger bollen där. Den är mottagen, det är 4 nya försök. Fredrik Isaksson gör det där enkelt. 8 yards tar man på spelet, det är 1st and 10 för Karlstad. Bra protection från Karlstads duktiga offensiva linje. Ger Hermansson gott om tid. Och till slut hittar han Fredrik Isaksson på ett kort mönster och en säker mottagning från Isaksson ger Karlstad 4 nya försök. Och det där svider ju naturligtvis för Örebros chanser att komma tillbaka i den här matchen. 1st and 10 från Örebros 28-yards-linje. Förlåt, 18-yards-linje naturligtvis. Christian Forsman springer rakt upp i mitten, avancerar 7-8 yards. Tar 9 yards, nästan 10. Inte 4 nya försök, men
Forsman krigar sig till. Och nu kommer Brett Kepp ut. Från planen ser ut att ha gjort sig illa. Karlstads running back. Kan tänka mig att det är halt och det har regnat oerhört mycket här under åskvädret. Och det är nog blött och halt där inne på planen och med stela ben efter att ha suttit stilla i 1,5 timmar. Så det är klart, det är riskabelt att spela fotboll för de här killarna just nu. Andra försöket och ett. Hermansson bak för att passa. Hårt tryck. Ofullständig passning. Det är nummer 92, Kenneth Frykler i Örebro, som är framme hos Hermansson. Frykler, en duktig defensiv tackle som gör sin första säsong i Örebro-tröjan. Så klockan står stilla på grund av ofullständig passning, men vi har tredje försöket och ja, knappt 2 yards för offensivå för att skaffa 4 nya. Springspel, Forsman springer, hittar 4 nya och hittar in i målområdet för en touchdown! Sex nya poäng på tavlan. Karlstad utökar sin ledning till 40 poäng mot 21. Ja, det där var nog kanske matchen, tror jag. Klockan börjar ticka iväg. Bara 6 minuter lite drygt kvar av matchen. Och det ska till något väldigt, väldigt speciellt om Black Knight ska kunna komma tillbaks efter Forsmans touchdown. Crusaders är uppställda för extra poängförsök och det ser ut som att man ska göra ett 2-poängförsök, det vill säga passa eller springa in bollen i målområdet igen. Domaren blåser av. Timeout för Karlstad, tror jag. Yes, så är det. Crusaders tar en timeout. Ja, Brett Kepp kom av. Karlstads running back Brett Kepp, nummer 27. Som har varit så bra hela säsongen. Otroligt explosiv running back. En amerikansk import här i Karlstad. Han sitter där nere på sidlinjen nu och blir omplåstrad. Skulle kunna tänka mig att det är någon sträckning eller liknande. Hoppas att det inte är allt för allvarligt. Som sagt, kalla spelare, det gäller att försöka värma upp så gott man kan här innan man omstartar en sån här match på det här viset. Men Kepp står upp där nere på sidlinjen. Han ser faktiskt okej ut. Hoppas att han är fit for fight. Då ska vi få ett extra poängförsök. Hermansson bak för att passa, lägger en boll bort mot hörnan av Enzon. Vi har en flagga på spelet. Det är en ofullständig passning när Hermansson söker Fredrik Isaksson i bortre hörnan av målområdet. Han var markerad av Örebros Filip Berglund. Men vi har en flagga precis i deras hörna, så någon har nog knuffats lite under den där passningen. Se vilken vilket lag som bestraffningen går emot. Det är mot Karlstad, en offensiv passningsstörning, och det var ju en ofullständig passning som ni minns, och därför så avstår naturligtvis Örebro straffet och tar resultatet av spelet. Inga extra poäng för Crusaders, men vi har 21 poängs ledning för hemmalaget, 40 poäng mot 21. Så 19 poängs ledning. Då måste Black Knights trolla fram något alldeles extra om man ska kunna hämta igen det här underläget på dryga 6 minuter. Men ingenting är omöjligt. Återstår att se. Black Knights-anfallet har ju ändå sett explosivt och pikt och bra ut, vill jag påstå, i den här matchen. Då är Karlstad redo för att sparka av.
Bollen i marken studsar mot Filip Bäckström, studsar över Filip Bäckström och in i Örebros målområde. Ingen retur på den här avsparken. Black Knights kommer få bollen på egen 20-yards-linje. Så från egen 20 kommer David Ingram och hans offense ha första och 10. Och man har 6-0-9 kvar på sig att trolla fram 3 touchdowns. Ingen lätt uppgift naturligtvis. Kan glädja er med att vi ser att Brett Kepp joggar nere på sidlinjen och ger tummen upp till bänken. Han ser ut att vara okej. Ingen större fara med Konstans amerikanska running back. Goda nyheter. Första och 10 Örebro. Ingram stoppar ner bollen. Springer själv. Bryter en tackling. Bryter 2 tacklingar. Men inget avancemang. Tappar en dryg yard på det där spelet. Han jobbar hårt. Men får inte betalt för det. Andra försöket och 11 kommer vi ha för Örebro. Klockan tickar ner mot 5.45. Andra och 11 här nästa alltså. Bollen ligger på Örebros 19-yards-linje. Ingram ställer upp 2 receivers wide på vardera sidan av formationen och har David Johnson med sig i backfield. Droppar bak för att passa. Undviker tryck från Karlstads defensiva linje. Rullar ut och hittar Johan Ståhl! Kan vara 4 nya försök, det är precis på gränsen. Han tar emot den där bollen på 30-yards-linjen. Det räcker nog inte riktigt till för 4 nya försök. Johan Ståhl tar plats allt mer i matchen här. Förut en fin mottagning för en touchdown för några minuter sedan. Och nu en viktig 10-yards-mottagning. Och vi kommer att ha 3:e försöket och under en yard att gå för Örebro. Men klockan tickar under 5 minuter kvar av matchen nu. Vi är utspridda med 2 receivers på vardera sida igen. Ingram droppar bak. Passar till Viktor Hellman som tar 3-4-5 yards på det där spelet. Det är 4 nya försök för Örebro. Och bollen kommer att ligga på egen 34-yards-linje. Viktor Hellman, nummer 11 i Örebro, alltså får vi se för första gången i matchen egentligen med en mottagning. Viktig sådan. Skaffar sitt Örebro 4 nya försök. Hellman är ju en bra deep threat receiver, det vet vi. Och får se om han kan trolla fram något extra här mot slutet. Vi fejkar en överlämning på springspel. Djup passning mot just Hellman. Den går genom händerna. Ofullständig passning för Örebro. 4-6. Och både Johan Ståhl och Viktor Hellman finns i det där området, men de är tätt bevakade av defensiva backar Karlstad. Vi såg Olof Eriksson var där och han har ju gjort en bra match återigen, den gode Eriksson. Duktig landslags cornerback. Då har vi andra försöket och 10. Örebro droppar bak för att passa. Sätter upp bollen över mitten. Ofullständig passning. Passningen fram mot Mike Hadley som inte kan ta emot den där bollen. Bollen är lite låg såklart. Så vi kommer att ha 3:e försöket och 10. Och nu vill det till att först naturligtvis skaffa sig 4 nya försök och hålla driven vid liv. Men framförallt att kunna hitta någonting på djupet och skapa poäng för att klockan börjar rinna ut. Ingram ställer upp 2 receivers wide på vardera sidan. Droppar bak, passar kort till Gustav Andersson som bryter första tacklingen. Skaffar sig 10 yards, 15, 20 yards ner till Karlstads 40 yards linje. 4 nya försök, Black Knights! Explosivt av Gustav Andersson, nummer 5 i Örebro, som tar emot bollen och accelererar ur de försvarare som var i hans område och gaffar 4 nya försvarare till. Första och 10, 2 receivers på vardera sidan av formationen. Ingram bak, sätter upp för att passa. Djuppassning mot Helma, men den går ut över sidlinjen, en ofullständig passning. Vi
Vi har andra försöket och 10 med 3:50 kvar av matchen. Fortfarande en rejäl ledning för hemmalaget Karlstad Crusaders alltså. Offens upp till bollen. Sebastian Nilsson lägger labbarna på den och gör sig klar för att snappa. 3 receivers till höger i den här uppställningen, 1 till vänster. Ingram droppar bak. Tryck. Passar djupt. Ofullständigt. Som har bevakning från Karlstads Lewis Walker där på bortre långsidan. Och lyckas inte riktigt håva in den där bollen. Hellman har ju den här explosiviteten som gör att han till och med kan matcha. I varje fall bitvis en sån kille som är så atletisk som Lewis Walker. 3:e försöket och 10. Ingram ställer upp sitt offense. Droppar bak för att passa. Bra protection. Steppar upp. Sack! Sackas av Carl Romlin. Yardförlust på 9 yards ungefär på spelet. Romlin kommer igenom från sin linjeposition på Karlstads defensiva linje och han sätter Örebro i ett knivigt läge. 4:e försöket och 17 yards kvar att gå för 4 nya ungefär. Bollen ligger på mittlinjen. Jag har en lite kortare plan här. Fejka springspel, droppa bak, bra coverage. Passning mot Gustav Andersson som inte kan ta emot en ofullständig passning. Turnover on downs. Aj, aj, aj. Där kanske sista hoppet för Black Knights rann ut. Det är 3-0-1 kvar av matchen. Karlstad leder 40 poäng mot 21. Bollen ligger på mittlinjen, på 50 yards linjen alltså. Men det är som sagt en lite förkortad plan här på Tingvalla. Så att respektive planhalva är egentligen inte mer än 47 ungefär. Hermodsson ställer upp sitt offense. 2 receivers wide på vardera sidan. Han är med sig Christian Forsman i backfield som running back. Vi har en flagga på spelet. Tror att det var en spelfördröjning. Kan tickade ner mot 0. Stämmer, det är en spelfördröjningsbestraffning mot Karlstad. Man backar 5 yards. Vi spelar om första försök. Första och 15, fortfarande 3-0-1 på klockan. Samma formation, 2 receivers på vardera sidan och running back i backfield som får bollen. Det är Christian Forsman som avancerar 4, möjligen 5 yards på det där spelet innan han tacklas av Örebros Johan Ivarsson och Micke Rödjemyr. Våra 2 defensiva tackles i den här uppställningen. Andra försöket och 10 härnäst för Karlstad. Men klockan tickar här nu. Forsman blir tacklad inne på spelfältet. Är man klar för spel? 15 sekunder kvar på spelklockan. Hermodsson har 3 receivers på sin vänstra sida, 1 till höger. Han har fortfarande Christian Forsman med sig i backfield som running back. Motion, Christian Moncler. Forsman springer, avancerar 2 yards innan han tacklas. Eller frågan är om han inte halkar till och med. Vi kommer till försöket och 7 yards kvar att gå för 4 nya för Karlstad. Men klockan tickar så sagt det liga. Just nu gjorde den ju faktiskt inte det, men vi hade en timeout från Örebro, där har vi förklaringen. Icke desto mindre 3:e försöket och 7 när vi kommer tillbaks efter timeouten. Ja, så en sen avslutning på matchen. En match som alltså började klockan 15 i eftermiddags och sen fick avbrytas i en dryg timma på grund av åskväder. Och som sagt, det ser ju lite avslaget ut på sina håll här ute nu och ingen kan väl klandra spelarna. Svårt, både rent fysiskt när man har suttit och kallnat under så långt över en timma,
komma igång igen och spela just den där fjärde kvarten som är kvar av matchen. Men även mentalt och vara fokuserad och laddad och sen behöva gå ner och vänta en och en halv timme, det är tufft. Karlstad, 3rd-and-7, 3 receivers till vänster. Droppa bak, passning, tas emot. Inte tillräckligt långt för 4 nya försök. Mottagningen görs av Christian Moncler som stoppas av Anders Johansson och James Verkamen. Vi kommer av 4:e försöket och 2. Ja, Anders Johansson, nummer 22 i Black Knights. Kapten i laget och en av de här spelarna som gör väldigt mycket nytta i försvaret och inte minst på det spelet vi nyss såg där han gör en viktig tackling och tillåter inte Karlstad att få 4 nya försök. Men klockan tickar, under 1,5 minut kvar av matchen och Crusaders har ett 4:e försök, men viktigast av allt, 19 poängs ledning, så det här bör nog vara klart. Hermansson lämnar till Forsman som springer för 4 nya försök. Det är tillräckligt långt men inte mycket mer. Han skaffar 4 nya för Crusaders. Och nu, mina damer och herrar, nu är det bara akademiskt. Nu kommer Karlstad kunna kontrollera det här och låta klockan rinna ut. Dryga minuten kvar av matchen och 19 poängs ledning alltså. Så lite konstig tillställning med det här avbrottet på grund av väder, men på det stora hela en spännande och kul match tycker jag. Där båda lagen verkligen bjuder upp till spel och har presterat både på offense och defense, och det finns mycket talang här. 1st-and-10, Karlstad springer med bollen, Forsman hittar yta, jagas ner av Mike Duado och James Verkamen, men han är nere på Örebros 5-yards-linje. Stort springspel av Christian Forsman. Naturligtvis 4 nya försök för Karlstad och klockan är strax nere på halvminuten kvar. Ja, 94 Mike Duado jagar ner det där spelet. Den defensiva linjemannen med ganska många kilon att bära på. Det är imponerande explosivitet att hinna ner och göra det spelet på Christian Forsmans stora springspel. Karlstad väljer en så kallad victory formation. Man tar ett knä på nästa spel och låter nu klockan ticka ner. Det under 10 sekunder kvar av matchen. Karlstad Crusaders har besegrat Örebro Black Knights med 40 poäng mot 21. Det innebär för tabellen för de här båda lagen att Karlstad går upp till 6 segrar och en förlust i sällskap med Tyresö. Två favoriterna får man väl säga, toppar ligan. Och Örebro står kvar på sina 4 segrar. Har nu alltså 3 förluster, har ju förlorat 2 gånger mot Karlstad, både hemma och borta. Och dessutom förlorat borta mot Tyresö. För Black Knights del så är det väl ganska tydligt att nyckelmatchen för om det ska bli slutspel eller inte för Örebro Black Knights den här säsongen, ja, det kommer bli nästa helg på bortaplan mot Uppsala 86ers. Det är en viktig match för Örebro. Och på många sätt ännu viktigare än den här matchen. Men återstår att se hur det kommer gå nästa vecka. Nu summerar vi dagens tillställning efter en långdragen tillställning på grund av vädret. Vi tackar jättemycket för visat intresse. Hoppas ni har haft en trevlig eftermiddag. Tittat på våra sändningar från Tingvalla IP. Örebroguiden producerar Black Knights bortamatcher och som sagt, vi tackar för visat intresse och hoppas att vi ses snart igen. Det är en del som är
hoppas på att glömma lite finaler så jag gör det. Jag kommer upp in i tunneln och kommer att...